Då vill jag hälsa dig hjärtligt välkommen till Vision Sverige ikväll. Jag heter Irene Andersson och jag kommer att leda den här kvällen tillsammans med min kollega Henrik Junius som också kommer att programleda den här kvällen. Och vi har en fullspäckad kväll ikväll. Jag ser så mycket fram emot vad Gud vill göra. Jag har två gäster, Anneli Ahl och Jeanette Karlsson heter hon. Och de har båda en bakgrund i New Age och kommer att få berätta om när de fick möta Jesus och vad han har gjort i deras liv. Och jag tror verkligen att du kommer att bli berörd den här kvällen. Och ja, jag ser verkligen fram emot att få höra dem berätta. Och vi kommer också att fortsätta samla in skolpaket till barn i Albanien som vi har gjort nu förra veckan. Och vi är så tacksamma till alla er som har varit med och gett. Och vi har kommit upp i en ganska många skolpaket redan. Men vi har en målsättning att komma upp i minst 50 skolpaket den här kvällen också. Jag skulle bara vilja börja kvällen med att läsa ett par bibelord som inte är så långa, men de säger så mycket. Och det första är ifrån Johannes 14:6 och där säger Jesus om sig själv att jag är vägen, sanningen och livet och ingen kommer till Fadern utom genom mig. Alltså ingen kan nå till Gud utom genom Jesus och det är ett väldigt starkt uttalande. Men ni kommer få höra mer om det här ikväll. Att Jesus, han är vägen för att komma till Gud. Han är sanningen som vi alla söker efter. Vi söker efter en sanning. Men han är sanningen. Han säger det om sig själv. Och han är livet. Och i Johannes 8:36 så står det också så här att Jesus säger också om sig själv att den sonen gör fri. Är verkligen fri. Och jag tror att vi alla människor, vi söker efter frihet på något sätt. Men Jesus han säger att den jag gör fri, han är verkligen fri. Och jag har upplevt det i mitt liv. Jag vet att mina gäster har upplevt sig i sina liv. Och vi ska prata om det mer ikväll. Men nu ska jag lämna över här till Henrik som ska få berätta lite mer om insamlingen till Albanien och till skolpaketen. Men först vill jag också säga grattis till dig Henrik som fyller år idag. Över till dig. Tack för den hälsningen Irene. Så spännande den här kvällen kommer att bli tillsammans med Irene och hennes gäster. Men ni som har varit med oss i veckan som ligger bakom, ni vet om att vi har en insamlingskampanj till Albaniens barn. Skolpaket som ingår med ryggsäck och böcker och pennor och även skor för barnen. Det är ganska grundläggande saker som vi kanske tar för givet här i Sverige när vi skickar våra barn till skolan. Att barnen har nya skor och de har bra kläder och de har en ryggsäck och böcker och allt vad de behöver. Men det är inte självklart i alla länder, faktiskt i Europa under 2022. Albanien som är ett av Europas fattigaste länder. Där vi får vara med, du får vara med och ge in. Alltså vi är med och ger en möjlighet för de här barnen att få det de behöver för att kunna gå i skolan. Och vi har haft en otrolig vecka som ligger bakom. Målsättningen är 500 paket, 500 barn. Och vi har precis kommit över 290 barn. 290 paket har kommit in. Och vi har som målsättning, precis som Irene sa, att nå minst 50 paket. Gärna lite mer än så. Och det har faktiskt redan börjat rulla in paket. Människor som har ringt in till callcenter och gett pengar till de här paketen. Och jag tänker läsa upp några namn bara lite kort här. Det är som redan har kommit in. Maria Antby 50 kronor. Rosmarie har gett 600 kronor. Irene har gett 200 kronor. Eleonora har gett 100 kronor. Nils har gett 600 kronor. Stig har gett 600 kronor. Och Eva Irene har gett 600 kronor. Och det bara rullar på redan här i början av våra program. Och du har möjlighet att vara med att stödja denna kampanj och stödja dessa barn. Och det är så vi vill se det. Vi vill inte titta på att det är just skolpaket utan att det är barn som ber med och hjälper när vi ger. Och jag sitter i callcenter hela kvällen. Jag heter Henrik Junius. Så om du ringer in så får du prata med mig. Det låter väl kul. Jag ser fram emot att prata med dig i alla fall.
Men innan vi går vidare till Irene igen så kommer vi lyssna till en sång. Så gå ingenstans så är vi strax tillbaka. Då är vi tillbaka här i studion. Och jag vill bara uppmuntra dig som tittare att vara med på Facebook om du tittar där. Du kanske vill gå in på Facebook annars och skriva en kommentar varifrån du kollar. Du kanske har någon kommentar om vad vi pratar om eller kanske någon fråga. Du kanske har ett böneämne. Och som Henrik sa så sitter han i callcenter. Så att det finns ett nummer nere på skärmen och om du känner att ja, men jag behöver prata med någon. Eller jag vill att någon ska be med mig över telefon. Tveka inte utan ring in. Jättekul att se att det är många som tittar på Facebook redan. Och då vill jag säga välkommen till mina två gäster. Det är Anneli och det är Jeanette. Jättekul att ni är här. Ja. Och känner ni varandra sedan innan? Nej, egentligen inte. Nej. Men, sen. Ja. Men det känns ändå så. Som ja. Att ni känner varandra, eller hur? Absolut. Ja. Vi känner igen varandras historier och vägen efter Ulle Frälsta också. Mm. Fick vi lära oss nu. Ja, men precis. Ni har ju en bakgrund i New Age. Om man, som man säger, ett samlingsnamn. Vi kan ju gå in lite mer på det sen, vad det kan betyda. Mm. Men ni har ju ganska olika bakgrund ändå. Så jag tänkte, Anneli, vill du bara berätta var du kommer ifrån och lite kort? Ja, du har ju en väldigt lång historia. Men, ja, precis. Men lite grann om vem du är och sådär. Absolut. Ja, Anneli heter jag. 46 år. Bor i Svartbäcken med min man och två barn. Jag är sjuksköterska till yrket. Och har alltid haft ett hjärta för att hjälpa människor. Det har liksom känts som det från barnsben. Mm. Jag var sjuk väldigt mycket när jag var liten. Inlagd på sjukhus. Väldigt, alltså nästan mer på sjukhus än i skolan. Mm. Till och med, bitvis. Så att jag fick tidigt en längtan att hjälpa andra. Mm. Så, för jag var så tacksam för den hjälpen jag fick. Mm. Sen har jag haft en, vad ska man säga, en gåva att se i andevärlden. Som gjorde att jag kunde se saker som andra inte såg. Jag trodde att andra såg det. Mm. Det först när jag blev äldre som jag förstod att så inte var fallet. Mm. Så den började. Du hade ingen kristen bakgrund alls utan det var... Nej, jag hade ingen kristen bakgrund. Men från det att jag var liten så visste jag att jag måste vara med Gud. Mm. Alltså jag kände en sån dragning till Gud. Så att jag ville jättegärna vara i kyrkan. Jag ville jättegärna vara med kristna. Jag kände att jag behövde vara där. För att jag, som sagt, jag var väldigt sjuk. Jag hade ett tuff uppväxt. Så jag kände att jag behövde Gud. Mm. Så när det var så här, det var på tv så var det liksom evangelisation. När de frågade sig, någon som vill ta emot Jesus? Då satt jag själv i soffan som typ 5-6 och bara, ja! För att jag var så hungrig. Jag ville verkligen, jag visste. Ja, du visste att Gud fanns. Jag visste att Gud fanns. Och jag älskade att vara i kyrkan och känna Guds närvaro. Mm. Du berättade att du hade en gåva, liksom att du såg saker. Vad var det för saker du såg när du var ung? Alltså, i den andliga världen. Ja, precis. Mm. Alltså, ofta kunde jag känna av saker. Jag kunde känna av mörka saker. Saker hände i hemmet. Dörrar som slog fast ingen kom. Mm. Saker som rörde sig i köket fast ingen var där. Så att jag... Det hände grejer runt mig liksom. Mm. Men jag kunde också känna änglars närvaro väldigt, väldigt starkt. Wow. Jag kunde känna när jag var ledsen så hade jag liksom en ask som jag liksom pratade in i. Och sen när jag öppnade den där asken så kände jag som en atmosfär som kom i mitt rum liksom. Mm. Jag kunde säga, snälla hjälp mig, jag är så rädd. Det var saker som jag var rädd för i skolan till exempel. Eller på sjukhus eller så. Då kände jag att de var där och skyddade mig. Så. Mm. Intressant. Ja. Vi fortsätter snart med dig. Mm. Men nu vill jag ha lite om Jeanette också. Var kommer du ifrån för bakgrund? Och... Ja, alltså jag kommer från en vanlig medelklassfamilj i Stockholm. Ingen religiös bakgrund alls. Så ser man ateister till föräldrar. Men jag har alltid känt att Gud finns. Jag var den enda i familjen som trodde och tänkte att det var så. Mm. Men så fort jag nämnde någonting om det, då var jag så här, ja. Nu byter vi ämne. Inte så att det är förbjudet, men det var så här, det fanns inget intresse så det plockades inte upp. Mm. Så jag växte upp och jag, utan att veta om det då, men jag kämpade med känslan av att jag är otillräcklig och jag är för mycket. Så min resa började någonstans så här, 15, 16, 17 så började jag dras in, liksom började höra här om att det finns de som är mediums, det är de som har kontakt med änglar och kontakt med andra sidan. Och jag bara, wow, du vet, för att där kanske jag hittar Gud. Mm.
Så jag började läsa mycket om det. Men kände en sorg för jag fick ingen kontakt med Gud. Så jag var så här, men den största sorgen som jag upplevde, som jag minns att jag släppte när jag var 30, kom över någon process, tror jag att jag hade släppt det. Det var att jag är glömd av Gud. I'm disconnected from God. Det var liksom en sann övertygelse. För att jag såg inget. Jag hörde ingenting. Jag fick inga visioner av Gud. Så där. Men på den resan var det att jag började läsa. Och samtidigt försökte jag ta reda på hur kunde jag bli lycklig. Varför blev missa människor lyckliga? Och varför var andra inte det? Och hur kunde jag börja älska mig själv och älska andra? Det har liksom alltid varit mitt mål. Mm. Så man kan säga att jag har gått två stycken spår samtidigt. En är personlig utveckling. Och det andra är nyandligheten. Mm. Alltså, nämn någonting jag inte har gjort. Ja, jag lyssnade på ett klipp innan och du hade en väldigt lång radda på utbildningar du hade gått inom olika saker inom nyandlighet. Vilket var väldigt lång. Jag förstår att du är väldigt så här kunskapstörstande människa som älskar att sätta dig in i saker och så, har jag förstått. Ja, absolut. I början var det så, men sen de senaste 10 åren är det mer upplevelsebaserat. Mm. Så jag har sprungit runt på massa kurser och det är workshops och det är retreats och det är liksom jag vill känna mera. För att fram till 2012 när jag kraschade, jag låg och grät 4 månader på mitt golv, då var det en massa intellektuell kunskap. Mm. Men när jag låg där på golvet, jag fick se en revy av mitt liv, det var då jag insåg så här, oj, men jag måste komma i kontakt med mina känslor. Och på den vägen var att jag ville börja uppleva saker. Så efter det så slutade läsa böcker i stort sett inom nyandlighet och personlig utveckling från 2012. Okay. Och från den vägen så började jag bara gå på massa saker för att uppleva och känna. Och så. Mm. Så att en kombo av det, ska jag säga. Men det är ganska intressant att ni båda hade liksom en längtan efter Gud. Mm. Att Gud lägger ju ner det i våra hjärtan. Det står ju att han har lagt ner evigheten i människors hjärtan. Mm. Och att liksom det fanns en medvetenhet. Och ofta har ju barn det faktiskt. Att de har det i sig liksom, från början. Och sen så blir det som att vissa växer bort ifrån det. För att de inte får någon kontakt med Gud. Nej. Men båda ni hade det hela tiden. Verkar det som. Liksom. Ja. Och fanns det några gånger då Gud sökte dig speciellt? Ja, alltså så här var det. Mina föräldrar, de hade tyvärr blivit sårade av kristna. Mm. De hade sett bilder. Alltså människor som inte betedde sig som de tänkte. Alltså, borde en kristen bete sig? Så de tyckte att det var falskt. Att inte väckta. Så att jag fick liksom inte fortsätta min vandring med Gud, om man säger så. Men sen när jag var i tonåren så hade jag hamnat lite snett. Jag hade börjat sno kläder, jag hade börjat umgås med fel människor. För jag mådde inte bra liksom. Men då var jag på Drottninggatan. Och där var det ett gäng som var ute och evangelisera. Och som frågade så här, får vi be för dig? Vill du bli frälsad? Och jag bara, yes! Liksom. Ja. Nu söker ni mig, liksom. Nu händer det. För jag kände verkligen att det här var det jag längtade efter. Mm. Så jag blev frälst där och var alltså... Jag flög typ hem. Jag var så himla uppfylld av Gud. Och jag var så tacksam. Och jag bara kände, yes, alltså, det här var så stort. Mm. Så jag kom hem och var så överlycklig. Och mina föräldrar bara, nej, det här var inte okej. Okay, liksom. Det var inte, de trodde inte på det här. De tyckte inte att det var något bra. Men då i alla fall så hade jag stulit kläder som sagt. Och efter det, jag hade blivit frälst, gick in i mitt rum. Och så tog jag alla de här kläderna som jag hade stulit. Och så lade jag en påse och gick och kastade. Mm. Och bara kände, du vet, det samvete som kom över mig. Att jag vill inte ha något med det att göra. Mm. Jag hade svårt att ljuga efter det. Till och med så här, du vet, när jag försökte ljuga. Det gick inte. Mm. Så att någonting verkligen hände. Och tände hjärtat liksom. Ja, ja, ja. Förvandling. Ja. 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 Och det är ju det som händer också när vi tar emot Jesus. Ja. Vi börjar arbeta på våra hjärtan liksom. Ja. Det blir någonting som händer. Ja. Ja. Men sen... höll det kanske inte, du visste inte riktigt hur du skulle komma vidare. Nej, jag visste inte hur jag skulle komma vidare. Och jag var ju så ung liksom, så man är beroende av sin familj och stöd och sådär. Men att, det fick jag ju inte. Så att jag fortsatte ju försöka be och försöka liksom, på mitt lilla sätt så här, i mitt rum och sådär. Men det gick inte. Mm. Sen så senare så kom jag in i det nyandliga istället då. För att det var mer okej okay, liksom, så, från min familj och sådär. Så att då, då och det är lite intressant också att det nyandliga var okej okay och... Upplevde dina föräldrar också andliga saker, tänkte jag, med dörrarna och allt det här? Ja, ja. Hörde också de här sakerna och tyckte det var mer okej okay då? Ja, ja. Precis. Mm. Och vi gjorde anden i glaset tillsammans som familj och alltså, utforskade andligheten tillsammans. Så att det var liksom något så här spännande och någonting som var okej. Okay, så. Men det är ju något väldigt laddat med namnet Jesus. Mm. Eller hur? Mm. Det är ju någonting som händer med människor. Ja. Mm. Antingen så bara dras man till det. Ja. Eller så blir det... Det är någonting i en som liksom reagerar på något sätt. Verkligen. Och det är ju intressant. Mm. Så. Man kan säga Gud, jag tror på Gud. Men om jag säger jag tror på Jesus, då händer det någonting. Då är det så här, ja.
För Jesus han säger, jag är alltså vägen, jag är sanningen och jag är livet. Det är ett väldigt stort påstående. Mm. Och jag tänker, inom nyandligheten så är det ju inte riktigt så att det finns en väg till världsalltet eller till att uppnå. Utan det är väl ganska många olika liksom, vägar. Så. Mm. Men vad är det som gör att människor dras till nyandlighet? Vad var det som gjorde att du drogs in i det? Alltså jag tror att det är på grund av all, hur religionen helt enkelt har förstört Jesu namn. Anledningen till att jag inte valt det är dels att du kanske har sett de här som stått och skrikit ner på Drottninggatan. Ja, Jesus, du måste annars hamna i helvetet. Liksom. Det är så här, ska jag välja och gå in i relation med Jesus på grund av liksom, hot? Mm. Det är så här, det känns ju inte så exciting. Och, så här, och jag vet inte, finns ett helvete? Alltså det är inte den bästa sättet, det är som att tvinga på sig någon. Du ska gå in i relation med mig, annars så kommer det hända något dåligt med dig. Du vet, det är så här, det är kanske inte bästa starten. I kombination av liksom att, tomma kyrkbänkar, jag har kommit in i kyrkorna. Och så är det som, jag har inte fått den här anden när jag har klivit in. Jag har inte känt glädjen, utan salmerna är... Ja, du ska, alltså, som 10-åring, 15-åring. Alltså, jag fick inte... Du har mött religionen. Jag har mött religionen. Jag tror att det är det som varit utmaningen. Och så skuld och skam. Och du ska veta, du får inte göra det här. Du får inte göra det här. Okej. Nej, men om kristna måste vara jättetråkig. För det är ingenting som är kul där. Mm. Alltså, det fanns ingenting som var attraktivt. Mm. Om du är dragen till kärlek, vilket jag skulle säga majoriteten inom nyandligheten är. Jag vill säga majoriteten som håller på med nyandlighet är för att vi är traumatiserade. Och vi har upptäckt att det funkar inte att gå till läkaren eller en psykolog. Och pillerna funkar inte. Mm. Och vi har någon andlig dragning. Men det är inte alla. Många går ju till läkaren. Mm. Men de av oss som har någon andlig dragning känner inte att religionen kan ge det. Och så bara, ja men titta vilket smörgåsbord som finns. Det är buddhism, det är hinduism, det är tarot, och det är medie... Det finns massa vägar och det är så spännande. Och allting är bara rosa. Och det är skimmer. Och det är bara kärlek. It's just peace and love. Du vet. Så man bara, så här finns inget fördömande. Här finns inget hat. Han säger, nej det är bara kärlek. Och vi ska bara umgås. Vi ska bara vara. Det är alltid accepterat. Mm. Så jag menar, det är jätteenkelt att locka in folk i. Men det gjorde det för mig också. Mm. Så jag har varit inne där. Snurrat. Och vad var din väg in? Jag vet ju att sjukvården erbjuder ju ganska mycket nyandlighet nu för tiden. Ja. Olika kurser. Mindfulness. Och säger att det är inget liksom bakom det, utan det är bara en yoga, alla de här sakerna. Mm. Hur kom du in? Jag blev utbränd då, när jag jobbade som sjuksköterska. Och då blev jag erbjuden qigong. Mm. Och det var lite så här, ja, jag måste ju prova i alla fall. Men då kände jag att det kliade i kroppen liksom, och jag kände inte att det var rätt. Men efter det så kom jag in på yoga, meditation. Så att det började den vägen, liksom, smög sig in liksom. Mm. Och att det varit mycket fokus på mig. Alltså att jag skulle vända mig inåt och lyssna in mina känslor. Lyssna in min andning. Alltså mycket så. Mm. Och sen så började jag med änglakort. Så jag började liksom dela ut änglabudskap. Och, det var så en marknad liksom. Det var så öppet och det fanns inget tabu kring det. Utan det var så himla öppet och det kändes naturligt för mig att göra det. Och du kände att du hjälpte människor? Att att de var så jättetacksamma och bara... Ja. Åh, det här hjälpte mig och det här var så bra. Så det är klart, det var ju mitt kall liksom så att hjälpa människor. Så jag tänkte att då har jag hittat rätt. Mm. Och sen bara stack det iväg rejält. Ja. Och du kom in genom att du började läsa och liksom ta kurser och så. I nyandligheten? Ja. Exakt, ja. Det var en långsam progress liksom. Mm. Du vet, det är intressant för att det ena leder oftast till det andra. Ja, men du går till den där kursen och sen bara, träffar någon som säger, vill du följa med på det här? Och sen så går du på en harmonimässa och där är det en större bord av massor med möjligheter. Så att jag tror att man, och du umgås med de kretsarna och alla liksom möts och prova det här, testa det här. Så att det är bara, mycket gemenskap. Mycket gemenskap. Ja. Och det är också det som många söker också. Mm. Vi vill hitta någonstans där vi så här, kan vara oss själva, vi kan möta våra känslor, vi kan prata transparent och autentiskt. Mm. Vilket ute i världen, då är det så här, ja, nej men det är uppåt framåt och så håller du en glad min och det är inget problem här. Det har blivit mer legitimt att gå till en psykolog och börja prata och parterapi och så. Men vi har ju hållit på med det långt tillbaka, liksom, hur kan vi titta på oss själva? För vi vill läka och vi vill komma hem till kärlek och frid. Mm. Men hur mycket vi än försöker så kommer vi liksom inte hem. Och det tycker jag är lite intressant, alltså... Det står ju i Bibeln om hur Gud har tänkt sin kyrka eller sin församling eller sin kropp. Det finns olika liksom benämningar.
Och allt som ni liksom beskriver att ni sökte efter, det har han ju tänkt att det ska finnas där. Mm. När det är en, ja, när den är på riktigt. Alltså den riktiga gemenskapen i Jesus. Mm. Den är ju stark. Den är ju fantastisk. Ja. Och där finns ju den här friheten och kärleken och allt det som vi söker efter. Liksom. Mm. Och där får jag bara ge en liten respons. För vi har ju trott inom nödligheten att men vi har den här gemenskapen, vi har kärleken. Men i slutändan, när det väl kommer till kritan och folk liksom, jag mår dåligt, jag behöver hjälp, då har folk en tendens att dra sig undan. Då är inte familjen där. Och vi pratar mycket om det. Ja, men jag måste ju se upp med min energi. Jag kan ju inte bara lägga ner mycket energi som helst. Men folk är vampyrer. Man måste faktiskt tänka på sig själv. Och jag som har föreläst 10 år om självkärlek, självacceptans, självrespekt, själv. Det är så här, du måste ta hand om dig, gränser, och absolut, det ska du fortfarande göra. Det är bara det att allt handlar, och det är inget klander, för jag var själv där. Men anledningen till att vi i slutändan faktiskt inte har den här stöttande familjen som verkligen är stark, för det är många nyanlända som kommer till Jesus som säger, men gud, här känner jag ju faktiskt den kärleksfulla familjen. Mm. Det är inte bara något fint, fluffigt ord, utan man känner den. Och det är det alla känner när man kommer in. Om du kommer in till en nådefull församling, inte religiös, utan nådefull. För att här, anledningen är för att innan har vi behövt använda vår egen kraft. Så det är inte konstigt att vi känner att men, klockan 6 på kvällen så är helt slut. Mm. Jag har ju bara min fysiska, mänskliga kraft att orka lyssna, hjälpa till, fixa, rädda, lösa folks problem. Mm. När du kommer in på Jesu väg, då är det inte längre min kraft. Nej. Utan då är det Jesu kraft, Jesu visdom, Jesu kärlek som gör jobbet. Mm. Och det är så fantastiskt, för då har man extra mycket energi. Så dagen jag var trött, jag bara, men jag orkar inte mer tänka, nej men då får jag en boost i 3 timmar till. Mm. Och det här händer ofta. Mm. Och servicen, kärleken, att vilja ge service. Jag har ju alltid pratat om och försökt, men så känner jag, nu blir jag trött. Nu är det så här, jag skulle kunna gå runt 24-7 och bara, jaha, ska jag hjälpa till att städa här? Men jag kan ta hand om ditt barn. Och jag tycker det är så kul. Alltså jag njuter ännu mer än vad jag gjorde förut. Jag bara, det här är Jesu verk. Alltså det finns ju ingen gräns. Det här är inte bara min kraft. Nej, det är det som är häftigt faktiskt. Mm. Ja, det finns en otrolig kraft och styrka som man bara kan få ta emot. Och ja. Så. Ja. Ja. Men du berättade också att ja, men du började med änglakort, du började med olika saker. Jag vet att det här är inte ditt första tv-framträdande. Nej. Så är det. Jag bara berätta lite vad du kom in på. Ja, nej men alltså då fick jag ju höra att man kunde hjälpa via telefon också. Och jag såg ju lätt saker och fick till mig saker. Så jag tänkte att det kanske kan vara en bra sak för mig. Så jag blev, ja, jag fick ett jobb då som spådam kan man väl säga. Så att jag hade en egen telefonlinje dit folk ringde. Och sen fick jag höra att man kunde sitta i tv också. Och spå. Så då gick jag med i det. Så då var jag på tarot-tv. Mm. Satt och åkte till Skåne. Och så satt jag där i studion och spådde. Mm. Människor live i tvn. Så ja. Det var en väldig respons, har jag förstått. Det var en väldig respons. Ja. Det ringde hunger. Hela tiden. Ja. Ja. Dels då när jag satt in alltså i studion så ringde de in. Och sen efteråt så kunde de ringa då till en dyrare peng då. Mm. Det var 10 kronor när de ringde in live. En minut eller? Nej, jag tror det var 10 minuter eller någonting som de fick då. Mm. Och sen så fick de ringa för ungefär, ja, ganska mycket mer då, per minut efteråt. Och då ringde de typ hela tiden. Så att det var otrolig hunger. Mm. Och efter ett tag så kände jag, men det här kan inte vara rätt. Det här, alltså människor ringde till mig och sa, jag är i en sån ekonomisk kris, kan du se vad som ska hända? Och jag bara kände, men sluta ring hit liksom. Ja. Alltså sluta ring. Ja, men liksom, och att jag liksom, ja, jag fick inkomst på grund av människors olycka och deras desperation. Det kan inte vara rätt. Jag fick ett sånt samvete över det. Mm. Att det kändes fel. Mm. Och jag kände att det drog jättemycket energi. Alltså jag såg mig själv som en vindruva när jag liksom började. Och sen när jag hade haft de här, suttit och haft de här spågrejerna och suttit i samtal, så var jag som ett russin efteråt. Mm. Det bara drog ur mig liksom. Det tog all din energi liksom. Det tog all min energi. Det gjorde verkligen det. Och så fick jag liksom en sån här regel att ja, men ni får bara ringa 3 gånger. Om samma fråga. Sen kommer inte jag svara någon mer. Mm. Så jag började sätta upp sådana regler till de som ringde. Liksom. Men det var inte så populärt. För att det finns ett behov. Du vet. Det finns ju någonting som gör att de måste ringa om och om och om och om igen. Sökande och guidning. Ännu mer guidning. Ja. Hur ska jag göra nu? Hur ska jag göra nu? Ja, det tar aldrig slut. Och det är så mycket pengar. Och så mycket
Det är hemskt när man tänker. Men kunde du säga att du hjälpte människor på något sätt? Eller fick, alltså förstod du att det liksom inte riktigt blev att de blev hjälpta ändå? Eller hur? Nej, jag tänkte att jag gjorde något gott. Mm. Men sen var jag ju inte så jättelänge kvar heller på linjen. Utan det var, jag hade ganska intensiv bana. Kanske ett halvår upp till ett år liksom. Mm. Men sen träffade jag ju den här kärlekshealen då. Och där tog det här slut också. Mm. Mm. Vi får berätta lite mer om det strax. Mm. Jag tror att vi ska gå över till callcenter här alldeles strax och se hur det går. Henrik, är du där? Jag är här. Jag får se om kameran. Underbart eller spännande samtal som vi har fått börja lyssna till här ikväll med Irene och hennes gäster. Och jag ska bara kort uppdatera att vi har fått in 8 betalningar redan under de här första minuterna. Så att vi närmar oss 300 paket. Vi befinner oss på 293 paket just nu. Och vi har som målsättning att få in 50 paket här ikväll. Så att vi når våra 500 barn under den här veckan. Senast på onsdag faktiskt är det som vi har slutdatum på den här kampanjen. Och vi ska strax se ett kort inslag ifrån arbetet vi gör nere i Albanien. Men jag ska bara läsa upp några namn för de som har skickat in redan här. Asta har varit med oss och gett oss 600 kronor. Kristina också skänkt 600 kronor. Vi har Jarko som har skänkt 200 kronor. Jenny som har skänkt 600 kronor. Och Erik som har skänkt 500 kronor. Och varje paket kostar alltså 600 kronor. Men det är naturligtvis fritt om du vill ge 50 kronor eller 100 kronor eller 200 kronor. Men ett helt paket är 600 kronor och det går till ett barn. Och det är skolryggsäck med böcker och pennor och papper och block vad de behöver. Och också skor. För att gå till skolan behöver man ju också ha något bra på fötterna. Så det vill vi också vara med och se till att de har. Vi är strax tillbaka igen med Irene och hennes gäster och det här intressanta samtalet. Men innan dess så går vi till ett inslag. Så gå ingenstans så är vi strax tillbaka. Igen. Förra resan de hade dit och snart åker de igen och delar ut de här skolpaketen som vi samlar in ikväll och har samlat in. Så fortsätt att ge till det. Jag sitter här med Anneli och Jeanette och vi har gjort en liten rokad för att vi ska se varandra bättre här. Så nu har vi bytt lite platser. Jag ser att ni är med här på Facebook. Det är flera som hälsar till Anneli här. Jag läste upp för dig i pausen, du känner igen, och också Jeanette. Tittare, och skriv gärna in till oss om ni har frågor, kanske om nyandlighet, om olika saker. Skriv så ska vi fråga våra gäster det. Och om du har böneämnen, skriv dem också så ska vi be här i slutet programmet. Mm. Härligt, vi fortsätter. Anneli, du nämnde innan pausen här att du träffade en man. Mm. Och att det började gå lite nerför. Vill du berätta lite mer vad som hände? Ja, nej men så var det. Att jag var i en relation med en man som inte var nyandlig alls. Tvärtom, han var en bankman. Han var liksom så här strikt, du vet. Ja, skulle ha vetenskap till allting och allting skulle ju vara logiskt och sådär. Mm. Och jag var så här free spirit om man säger liksom. Jag var, ja, så. Och han var liksom, ja, vi levde tillsammans men jag kände att det var svårt för att han inte förstod min andlighet. Mm. Och det var lite andra saker som hände också som var väldigt så här, ja, men svåra och jobbiga. Och då fick jag budskap från universum och från änglakorten då. Att någon annan var på väg in i mitt liv. Att universum skulle sända den rätta personen. Så jag trodde ju då att ja, någon annan är på väg och att det kommer bli bra liksom, för mig då. Mm. Och då hittade jag den här personen som hade skrivit ett väldigt så här, fint inlägg på en Facebookgrupp, en sån nyandlig Facebookgrupp. Där han förklarade liksom vem han var och att han var en upplyst själ och att han ville hjälpa kvinnor men att han hade blivit sårad för kvinnor kan inte ta emot honom. Och, jag kände igen mig mycket i det han skrev och jag kände att kanske, om det där lät intressant, det kanske är han som ska hjälpa mig. Mm. Så jag skickade mig en förfrågan. Och sen så skickar han då, ja han svarar snabbt på den och så börjar vi ha kontakt och han skickade healing och sådär. Mm. Och sen var han väldigt snabb med att
ja, att han var min tvillingsjäl och att vi hade levt tidigare liv tillsammans. Vi hade karma som inte var upplöst som vi behövde ta i tur med i det här livet. Vad är karma för dem som tittar? Det är alltså karmat i det här fallet då, det var att jag hade dödat honom i tidigare liv. Det sa han, att jag hade liksom haft ihjäl honom i tidigare liv. Så egentligen i det här livet så hade han rätt att ha ihjäl mig. För att lösa upp det här negativa karmat som vi hade. Mm-hmm. Alltså på något vis så ska man lösa upp karma så att man ska kunna komma upp i alltså, någonting annat. Så att man inte ska behöva komma tillbaka till jorden. Återföds. Ja precis, man återföds. Mm. Alltså tidigare liv som man har liksom, saker som man inte har rätt ut om man säger. Okay. Som kan vara energier då som man pratar om. Alltså, så här, låsningar i olika chakran i kroppen. För att det finns gammal karma, skräp eller vad man ska kalla det då. Mm. Så. Så... Ja. Och du svalde det liksom också när han sa att han skulle döda dig. Ja, alltså han sa inte att han skulle döda mig. Men han sa att han hade rätten att göra det. Mm. Och att han behövde hjälpa mig att bli fri från den här gamla karman. Mm. Genom att utsätta mig för olika saker. Mm. Bara så kunde jag bli fri. Mm. Så att det var ett enormt andligt övergrepp. Och han hade väldigt många kvinnor på Facebookgruppen. Väldigt många kvinnor som höjde honom till skyarna. Han var också ute på så här mässor. Vi var ute på mässor tillsammans. Och han kallade sig kvinnorättskämpe och kärlekshealer. Mm. Men hur gick det liksom ihop med... Jag tänker att det var ett sökande bakom det hela. Att finna frid. Mm. Att finna kärlek. Hur kände du då i den situationen liksom, när du... Det var det du var ute efter. Ja, ja. Kände du att det var uppfyllt? Eller hur? Nej, jag kände ju att det var motstånd. Men det sa han var mitt ego. För mitt ego stod i vägen. För att han var i den femte dimensionen. Och jag var typ i 3D då. Alltså 3D dimensionen. Och för att komma upp i hans dimension så var jag tvungen. Att låta honom göra det han behövde göra mot mig. För att befria mig. Så att jag kunde stiga upp i samma medvetande som honom. Vad säger du som här som också har känner igen lite av terminologin i alla fall? Ja. Ja, alltså det är så crazy nu när man sitter här. För det var ju likadant för mig. Alltså jag var inte i en sån här situation då. Men just det där, mörkret är ju så briljant i att boosta våra egon. Eller trycka ner vårt ego. Så att jag fick också höra så här, men Jeanette, du är så pliad. Du vet, du är så här, du är här, du är som ljusarbetare, du ska göra de här sakerna, du är så speciell. Och du har ju också kommit, du ligger ju så här på 5,4, så du är redan där liksom. Och så kunde man så här prata, men jag håller på att dejta en kille, så han ligger bara på 4,9 i medvetenhet. Alltså du vet, jag kommer inte dejta honom liksom, för att han är inte där liksom. Och man totaldissade liksom. Och hela tiden den här kampen upp i medvetenhet. Så vi ska prata hela tiden om vi ska in i 5D. Vi ska bli upplysta. Vi ska komma, då kommer hela jorden bli helt annorlunda. Och det är hela tiden den här strävan. Och så kommer såna här saker som att jag har det. Liksom. Eller det kommer någon ny guru. Alltså Satan är så bra på att hela tiden presentera nya meditationer. Och nu är någon som har fått något nytt nedladdat. Nu är Christ Consciousness Meditation som kommer ta det till 7D. Liksom. Om man pratar om Christ, alltså Kristus, Kristus medvetenhet och så, i andlighet. Mm. Yeah. Men det har inget med Jesus att göra. Inte Jesus Kristus från Nazaret på korset, absolut inte. Utan, alltså det är det som Satan är så smart, att han går ju verkligen, liksom, han går ju precis bredvid. Alltså sån här synd betyder missa målet. Det är precis det, så han kommer ju, han kopierar allting. Han förklär sig ju till Jesus ängel, står det ju i Bibeln. Och jag vet inte, men... Ni uttrycker ju att ni kände att ni gjorde någonting bra hela tiden. Och att det var mycket ljus. Och det var det som ni ville förmedla. Det fanns en längtan inom er. Liksom. Mm. Mm. Men fanns det någon tidpunkt då ni insåg att det här kanske inte är så ljust ändå? Mm. Alltså jag utbildar mig för att bli transmedium. Och det betyder ju att man går i trans. Alltså du har ett helt annat medvetande. Och då går du in i ett tillstånd där du öppnar upp för... Ja, alla möjliga andliga väsen som vill komma genom dig. Mm. Och där hade jag ett sånt, en sån session där jag såg fruktansvärda saker. Och där jag var riktigt, riktigt rädd. Mm. Och kände hjälp liksom. Vad var det här? Alltså, jag förstod du trodde någonstans... att du kunde kontrollera? Ja, vem det var. Som, för jag sa ju, jag tillkallar allt det ljusa, allt det goda. Du vet,
Jag sa ju det innan, men det var något väldigt, väldigt mörkt som kom igenom. Och också när han hade skickat de här kärlekshealing till mig då, så kunde jag också få mardrömmar, riktigt starka mardrömmar. Alltså till och med dofter, alltså stank som satt kvar när jag vaknade upp på morgonen. Och känna liksom som på huden hur det satt kvar. Mm. Så att riktigt, riktigt hemska upplevelser. Mm. Där jag verkligen kände att det här är inte gott. Men det var inte så i början, liksom när du började med till exempel qigong och yoga. Skulle du ändå säga att det är liksom... Jag vet att det finns många personer som tycker att nej, men det är inte så farligt. Och kanske också kristna personer som håller på med yoga och mindfulness kanske. Olika saker. Vad skulle du säga om det? Jag tänker som den här grodan som man brukar säga. Alltså du kokar en groda och du tar det långsamt, långsamt, långsamt. Så märker de inte det. Alltså grodan märker inte det förrän den är kokt. Mm. Det är precis på samma sätt. Du tar det sakta, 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 sakta. Och sen så märker du inte förrän det är för sent. Liksom. För att man kan inte ta bort andligheten ur till exempel yoga, de här sakerna. Nej. Så säger du att det är bara gymnastik till exempel. Och det är bra för kroppen. Mm. Då behöver du definiera det som att det här är bara stretching. För att om du börjar liksom anamma det som yoga. Alltså, det finns ju olika typer av yoga. Du kan göra så här yoga på sats. Hela vägen till en kundalini-yoga-utbildning i Indien i 3 år. Liksom. Och det är en stor skillnad. Men så fort vi börjar... Vad är yoga? Yoga är en kombination av flera saker. Det är asanas som är rörelseövningar. Som är, ska aktivera dina energicentran och så vidare. Men och sen är det också mantran. Så det är vissa ord du ska repetera. Som har en viss frekvens på ditt system. Du ska liksom kanske visualisera, kolla på ditt tredje öga. Du ska göra mudras, alltså olika fingerrörelser. När du slår ihop allt det här, det är då som du verkligen kan känna att din energi börjar aktiveras på olika sätt. Och det kanske man inte gör jättemycket på satsyoga versus som du gör liksom dagligen. Då, liksom hur mycket gör du och så vidare. För att jag har ju dansat och tränat hela mitt liv. Jag har ju stretchat och jag har hållit på med andningsövningar långt innan yogan kom in. Jag började träna yoga 2003. Och testat olika former och älskat det. Men aldrig gått in stenhårt att bli som en så här full-time yogi. Utan du vet, som är allting, alltid plockat russinen och allting. Men som du säger, det är nog inget, alltså det är inte så att du säger, ah, jag går och gjorde ett satsyoga-pass och nu kommer jag dra på mig 20 demoner. Men som du säger, man kan säga, men det här är bara skönt. Jag tycker bara att det är bara bra för jag kommer ner i varv. Ja, men så fort du börjar djupandas lugn och ro, då kommer du ner i varv. Så menar, vi behöver ju andas. Det är ingen snack om saken. Jag kan ju känna bland många kristna har inte så mycket kontakt med den fysiska kroppen. Så vi stängt av så här. Mm. Men där kan jag ju se att jag fortsätter att djupandas. Men jag håller inte på att djupandas för att jag ska komma till en högre medvetenhet. Och koppla in mantran och så vidare. Likadant jag stretchar varje morgon. Men nu stretchar jag så här, hur vill kroppen röra sig? Och det är bara så här, åh vad skönt. Och nu kan jag lättare sätta mig och prata med Gud. Mm. Så att det handlar om intentionen. Och meditera finns då ju om i Bibeln också. Att ja, vi ska meditera på Guds ord. Mm. Ja, alltså, exakt. Vad står det? Tala ut det. Ja. Det är någonting annat liksom. Så själva orden i sig är inget fel. Det är mera bara intentionen. Om du tror att men jag tror att jag kommer bli fri när jag har nått en upplysning. Och att jag ska göra de här yogaövningarna. Jag ska göra mantra att jag måste andas på det här sättet. För att det är där borta som jag kommer att känna frid och kärlek. Det är när jag blir ett med nirvana. När jag har nått så högt. Versus att jag mediterar på Guds ord. Eller att jag ber. Eller att jag stretchar lite. Så du måste vara väldigt, väldigt medveten. Och som du säger. Om jag går på en yogaklass. Och där kanske någon som bara. Åh, vill du följa med på den här ceremonin? Mm. Alltså den är så kul. Och det är så fint. Och det är så härlig man där. Och en kille och whatever. Vad man nu lockas av. Det är så härlig musik. Och det är så härlig. Och sen så går man på det. Och då är någon som säger. Ska du följa med på en så här ayahuasca-ceremoni? Alltså du vet. Alla blandas ju med varandra. Mm. Så du måste ha en väldigt stark urskiljning. Och det har du ju inte. För du kommer in i nyandligheten för att du söker ju kärlek. Du söker hitta dig själv. Och du har ingen aning. Ja, men är det den där tekniken? Eller är det den där vägen? Den där processen som kommer att ta mig hem? Mm. Och därför så... Och många är tyvärr väldigt sköra. Alltså väldigt traumatiserade. Många människor som söker sig in i... De här. Ja, så att de kan fara väldigt illa av maktmissbrukare. Alltså oavsett om det är yogis eller tantralärare. Riktigt fruktansvärda saker. Och då pratar vi mer på mänsklig nivå. Mm. Då pratar vi inte på demonnivå som också kommer in
För att du, när du håller på och jobbar med att öppna upp din tallkottkörtel, pratar man om, man ska liksom, då öppnar du upp för andevärlden. Och där säger du ja till att, ja, ni får komma in. Så har du mycket trauman, så sätter de sig gärna på traumorna. Mm. Och det har jag märkt nu, att när man sitter och ber med systrar och bröder som har hållit på väldigt länge och djupt in i vissa ceremonier. Det var då jag frihet. Ja, det var då jag fattade att Satan existerade och hans demoner. Mm. Mm. För det är ingenting man pratar om i nyandligheten. Men först såg du Jesus innan du förstod den delen. Ja, ja precis. Och i mitt fall så var det, jag har ju inte jobbat med nyandligheten så som du har gjort så där djupt. Utan jag är ju föreläsare och coach och workshopledare för kvinnor sedan 10 år tillbaka i att bli en fri kvinna. Jag hade ett koncept som var från duktig flicka till fri kvinna. Så jag hade ju mest, skulle jag säga, kanske personlig utvecklingstekniker. Hitta dina behov, dina värderingar, vad dina passioner. Men on top of that så hade jag ju såklart också så här, och så gör vi den här meditationen. Jag introducerade lite till yoga. Även fast jag alltid sa, hitta din egen yogaform. Så jag lärde aldrig ut, jag gav dem inte liksom nycklar in till djupare saker. För att det är så komplext. Så man tänker, det är också hela grejen. Oh, jag måste göra den här yogan och meditationen. Och så måste jag komma ihåg de här affirmationerna. Och så ska jag visualisera. Alltså jag satt ju 2 timmar varje morgon och höll på. Hur det är för olika... att försöka kunna komma längre, självförverkliga, ja, längre. Exakt. Mm. Så jag guidade kvinnor i det. Mm. Och i mitt fall så var det ju att jag hade bett till Gud. Vad jag minns 4-5 gånger. Då jag hade liksom. Mitt liv funkade. Jag levde i min dröm på så vis att jag kunde föreläsa, inspirera, lära ut sånt som jag trodde var sant. Men ändå så kände jag en tomhet djupt in i hjärtat. När jag satt och mediterade så är det som att jag förklarade som att jag kände att jag hade tillit till Gud till 60%. Men de resterande 40%, där var det som ett tomrum där jag inte kände att han var där. Så där tvivlar jag. Men är du verkligen här? För jag, i nyandligheten så är Gud överallt och ingenstans. Han är i koppen, han är i blomman, han är i stolen, han är överallt. Men du har ingen personlig relation. Inget konkret. Så var det. Nej, men du kan inte prata. Eller jag kunde inte. Och jag vet ingen av mina systrar och bröder som är så här. Jag kan ha direkt kontakt med Gud. Så jag kände den här tomheten. Mm. Så jag sa till Gud flera gånger. Vet du vad? Ta över. Ta över rodret. För det känns som att trots att jag lever min sanning och gjort så mycket inre jobb i 20 år, massor, så var det som att jag levde så här. Jag vill liksom få bort de här skygglapparna. Mm. Och jag sa till Gud, alltså, det är skitsamma om du vill att jag ska sitta på ICA eller att jag ska vara nunna på en öde ö. Jag bryr mig inte, bara jag får leva och känna kärleken. Mm. För det var det viktigaste för mig. Mm. Men inget hände i de djupaste stunderna. Och sen randomly. Fast du hade så mycket kunskap och kunde lära ut. Och ja. Liksom en coach. Ja, för att i nyanlätten så pratar man jämt om att du är en lök. Och den här löken är aldrig slut. Så jag menar, i mitt fall, otillräckligheten när jag är för mycket. Det var ju liksom ett konstant jobb. Så att du tror så här, nu har jag löst det. Nu, för nu känner jag mig så fri. Och sen kommer det där en situation en kvart senare, en vecka senare. Som du inte kan lösa liksom. Nej, och då bara så här, just det, men jag vet att jag måste fortsätta. Ska jag ta den här metoden? Nu ska jag få den metoden. Det kanske kommer någon ny nedladdning snart av någon som jag kan gå på någon kurs av. Kanske gå till något medium som säger att med min väg är. Ja, och sen så, i mitt fall när Jesus kom in var ju då att ska jag dra? Vill du? Jag tror vi håller lite på den. Så får ni. Så kör vi en callcenter igen. Så är vi strax tillbaka. Jag lämnar över till Henrik. Jag är tillbaka här med en liten kort uppdatering. Och jag håller 2 telefoner för att inte missa någonting. För att ni är jätteduktiga på att ringa in. Ni är jätteduktiga på att swisha in. Och vi ska bara läsa upp några namn som har gett in. Och det är Jan-Åke har gett 1 000 kronor. Vi har Jenny som gett 600. Och vi har Lena som gett 1200. Och vi har Marie Virsén, hon har gett 50 kronor. Nancy Palm har gett 100 kronor. Och tack så jättemycket för att ni engagerar er för barnen i Albanien. Och vi har faktiskt kommit upp i 296 paket. Det är 11 paket som har kommit in
kompletta paket, 600 kronor som har kommit in hittills ikväll. Tack så jättemycket för detta. Och vi kommer att fortsätta under kvällen att uppdatera undan för undan. Och nu kommer vi gå till en sång där det kommer också stå på skärmen hur ni kan ge och hur ni kan ringa in till vårt callcenter. Så gå ingenstans, så är vi strax tillbaka med Irene och gäster. Ja, då ser jag att vi får in en del frågor och böneämnen och så. Jag vill bara uppmuntra er att fortsätta skriva. Vi ska ta frågorna lite senare. Vi ska först få höra om den stora vändningen i Annelies och Jeanettes liv när de mötte Jesus. Annelie, du ska få berätta lite mer. Du berättade att du stannade vid att du kom in i den här väldigt destruktiva relationen. Ja. Och också att du var ett transmedium och att du var med om lite obehagliga situationer. Mm. Då du inte kunde kontrollera det längre. Mm. Utan du började se att det fanns ett mörker. Ja. Vad hände sen? Alltså jag var i den här relationen med den här personen. Och allting gick ju väldigt snabbt. Han flyttade in hos mig och barnen. Och mycket alltså kontroll från tidigt. Liksom att han tyckte att jag var så oupplyst. Alltså allting med mig jag hade gjort, levt livet tidigare var helt fel. Och att han var sänd till mig som en hjälp från ovan. Och att om jag liksom tog emot honom så skulle allt det han skulle göra i mitt liv vara mycket lättare. Men jag hade ju såklart alltså varningsklockor och så här, det här kan inte vara rätt liksom. Men då sa han att det är ditt ego som står i vägen. Så att vi hade en ganska kort men intensiv relation. Och vi var runt på olika så här mässor och sådär. Och det var på en av de mässorna då som jag träffade några kristna som bad för mig och för honom. Och när de började liksom lägga händerna så på mig så kände jag liksom en sån glädje. Det bara bubblade upp liksom. Såg som kolsyra på insidan. Och jag började bara skratta. Alltså så här jätteförlösande skratt som jag bara tänkte, alltså var kommer det här ifrån? Alltså jag bara kände, wow, vad är det här liksom? Men han var ju verkligen så här, vad är det här liksom? Och drog bort mig därifrån. Han ville inte alls liksom. Du kände igen det där kanske sen? Ja, men jag kände, ja, för att det var ju den jag var. Alltså så som jag kände att det här är den jag är egentligen. Jag är glad. Jag är, alltså när jag var glad mot en man så tyckte han att jag var flörtig. Mm. Alltså om jag var liksom öppen och trevlig, då flörtade jag. Så att jag hade ju liksom verkligen dragit tillbaka jättemycket. Mm. Och var otroligt liksom, tillbakahållen och fick inte titta en man i ögonen för det kunde upplevas som en invit. Jag tränade, gick mycket på gym, alltså det var min grej. Mm. Det fick jag inte fortsätta med för att det var ju män som kunde titta på mig på felaktigt sätt. Så jag var tvungen att ta bild på gymmet för att visa vilka som var där. Så att han, ja, väldigt kontrollerande. Väldigt kontrollerande, väldigt destruktiv relation. Mm. Med både fysisk och psykisk misshandel. Hur slutade den relationen? Den slutade i en ren katastrof. Han låste in mig i radhuset under flera timmars tid. Och våldtog och misshandlade mig på fruktansvärt sätt. Mm. Och efter det så hamnade jag på ett skyddat boende. Mm. Fick du inte ha kontakt med barnen? Eller? Jag hade kontakt med barnen. Mm. Men de hade också blivit utsatta på ett sätt då, när jag var i den här relationen. Mm. Så att det tog ett tag att bygga upp den relationen så. Mm. Och det här boendet, de hade ju sin pappa. Han är ju inte pappa till mina barn. Så att de fick ju bo sin pappa. Mm. Och så fick de komma hälsa på mig ibland på boendet. Och hur kände du dig som människa liksom när du var på det där boendet? Var allt rämnat liksom? Allt. Jag var bostadslös. Jag var liksom, så här var det. Han jobbade inte. Och när jag sa att du måste ju jobba, vi måste få pengar liksom. Då sa han, men jag kommer vinna på lotto. Du måste bara tänka dig. Alltså, law of attraction, alltså lagen om attraktion. Att om jag tänkte mig rik så skulle jag bli rik. Och när han sa då att jag kommer vinna på lotto, jag kommer vinna flera miljoner. Om jag då ifrågasatte det, då stod jag i vägen för att det skulle ske. Så jag var liksom bromsen för hans framgång. Och... Ja, så att jag tog massa lån, jag betalade hans skulder, han hade kronofogdeskulder. Alltså jag gjorde allt för honom liksom. Mm. Jag tog barnens besparingspengar, mina besparingar, alltså allt. Så att, ja, jag blev hemlös, jag var liksom sönderslagen i både kropp, själ och ande. Mm. Mina relationer med min familj, med mina vänner, jag var tvungen att bryta med alla. För att alla som ifrågasatte hans sätt att vara med mig var från mörkret då. Mm. Så att jag var extremt ensam, isolerad och hamnade på skyddat boende och bara kände hjälp. Vad har hänt? Alltså,
Och vad hände där? Där kom vändningen. Ja. Där kom vändningen. Det var en kvinna som bara sa det till mig att du behöver Gud. Och när hon sa det, jag bara, okej. Okay. Alltså, för att jag kallades för skuggan när jag var där. Alltså, de såg mig som en skugga. Jag var helt så... Det, var bara, liksom i... det fanns inget liv i mig. Utan jag, det var, jag kan inte gå in på allt. Jag har även skrivit en bok. Ja, visa upp den. Om det. Så här. Den släpper du nu den 9:e. Ja, det stämmer. Ja. Så, men... fruktansvärda omständigheter som jag hade hamnat i och som jag hade gått igenom. Men då sa hon att du behöver Gud. Och när hon sa det så var det som att jag bara kände, ja men alltså, vad har jag att förlora? Mm. Alltså, varför inte? Liksom. Så jag gick med henne till kyrkan och där kände jag att jag hade kommit hem. Hade du varit i någon kyrka innan? Ja, alltså jag hade en bild av en så här kyrka att någon satt och spelade på en orgel och alla satt i träbänkarna, du vet så här. Det var det jag tänkte när hon sa så här, kom till kyrkan, så tänkte jag, men okej, jag kan hänga på. Och så kom jag dit och så var det bara så här, va? Är det här kyrkan liksom? Så här, jättefin lokal med så här värsta bandet som stod och spelade och det var så här, kändes mer som en konsert nästan när jag kom in där. Mm. Jag bara tänkte, wow, vad är det här liksom? Men sen när det, liksom lovsången var igång och folk sjöng och liksom så här, så bara kände jag att någonting lossnade i mig och jag bara kände, det här är exakt det här jag har längtat efter. Kände du en liv på något sätt? Ja, jag kände liv och jag kände att det var någonting som bara bubblade upp på min insida och det var ingenting som kunde hålla mig tillbaka längre. Nej. För att jag kände att jag har ingenting att förlora. Jag har ingenting att förlora. Så att jag bara gick all in. Mm. Och du var där en gång, sen kom du hem igen? Ja, sen kom jag hem igen. Men det där, då hade ju växt någonting. Då kände jag att det här är ju någonting liksom. Och sen så skulle jag gå då till kyrkan igen med mina kompisar på söndagen. Och då fyllde jag år. Så att jag gick liksom, vaknade på morgonen och hade sån ångest. Jag bara hade sån fruktansvärd ångest. Och bara kände, nej, jag vill inte vakna. Varför ska jag vakna? Vad har jag för liv? Vad har jag för någonting att vakna till? Alltså, brukar du vakna på morgonen när man fyller år med barnen som kommer, min hund som kommer? Nu vaknar jag upp i det här rummet helt ensam, helt... Ja, men det var bara så fruktansvärd ångest, som en filt som bara las över mig. Så jag bara kände, nej, jag vill inte. Nej. Men så visste jag ju att jag skulle till kyrkan. Så jag tänkte, okej, det är bara att komma igång liksom. Så jag sprang och knackade på dörrarna till mina kompisar och det var tre tjejer jag träffade där. Men ingen öppnade. Så jag bara, nej, vad är det här liksom? Jag gick ut på balkongen för att jag rökte då på den tiden. Så gick jag ut och skulle ta en cigarett. Och så bara hörde jag en röst som bara, åk. Åk. Och jag bara, va? Va? Och vadå åk liksom? Åk. Åk så här. Du hade hört röster förut. Ja. Och jag bara tänkte, vad är detta liksom? Var ska jag åka? Det här? Ja. Och klockan var ju typ 11:30. Och det, eller 11:15 eller någonting. Det slutar ju 12 liksom. Så jag var så här, hur ska jag hinna? Hur ska jag hinna dit ens liksom? Men det var bara så här, åk, åk. Och jag var okej, vad ska jag ta på mig? Jag var helt så här lost, men jag kände att jag måste åka. Och saken var att jag hade så extrem social fobi. Så att jag åkte ju taxi med bara kvinnliga chaufförer. Det var det enda jag kunde åka med. För att jag, jag var så traumatiserad. Men där och då så tog jag bara, stack ut och bara tog tunnelbanan. Och det kunde du inte göra igen? Nej. Det var helt övernaturligt. Jag visste knappt hur jag hittade dit. Och så bara sprang jag snabbt på toa när jag kom dit. Och sen så in i kyrkan. Och så bara drog jag upp dörren, alltså så här porten dit. Och där framme står prästen. Och bara frågar så här. Ja, innan vi avslutar så vill jag bara fråga. Är det någon här inne som vill ta emot Jesus? Och jag bara, whoop! Så här åker jag armen upp. Och jag bara, nej, vad händer nu liksom? Och då var det liksom en värdinna som är där inne då. Som hjälper till och så här, tar hand om mötet och så. Som bara så här, Gå fram, så här jätteglad. Så jag bara, okej. Okay. Jag kände mig så här helt nedklädd. Jag hade klippt mig så här i mohikans. Jag hade så här tofs på huvudet. Hade så här slitna jeans och någon linne kom jag ihåg. Så jag bara kände, nej, jag vill inte gå fram så här liksom. Men ja, så jag gick fram och strålkastaren var på mig. Jag bara kände, nej. Så var det liksom fler som räckte upp handen. Ja, det var liksom så här mot alla odds. Ja. Men så gick jag fram och så fick jag be frälsningsbönen. Och det var bara... Nej men alltså, det var bara tårar och frihet. Det var så starkt. Och jag fyllde år också den dagen. Wow. Så då kommer tjej och sa, men du måste följa med. Vi ska liksom prata, du ska få en bibel. Och jag bara, det är min födelsedag liksom. Hon bara, va? Är det sant?
du blir frälst på din födelsedag liksom. Så, och jag kände verkligen som att jag flög ut därifrån sen. Alltså jag hade kommit dit så tyngd. Men så kunde jag liksom bara känna hur allting, det hade bara släppt. Mm. Och jag hade en frid som övergick allt förstånd. Och jag förstod inte den där friden för att allting var i kaos runt omkring mig. Men ändå så var en frid på insidan. Hade du känt något sånt tidigare? Nej. Nej. Aldrig. Aldrig. Hade du gjort mycket? Ja. Och jag kände att exakt det här har jag längtat efter. Mm. Och han sa till mig att nu är det du och jag för alltid. Jesus. Mm. Jesus. Wow. Halleluja. Ja. Oh, hjälp. Vi ska prata mer också om vad som alltså, hände efter och allt så här. Ja. Men Jeanette, du ska också få berätta din, ja, alltså, din story där. Jag hade inte så här lika dramatiskt då. Men det är väl bra att jag har olika, ja, resor med Jesus. Mm. Så i mitt fall, det var inte superkaos i mitt liv. Det funkade det på rätt bra. Och så hör jag av mig till min coach, en av mina businesscoacher, Susanne Bilander. Mm. Så ställer jag bara en fråga om business. Och så säger hon, jag kan tyvärr inte coacha dig på samma sätt längre. Jag bara, nähä, för att? För jag träffade Jesus. Och jag bara, jag visste att hon var superantireligiös. Jag var också det, jag fattade ingenting. Och hon säger, för att det här är ingen religion, det här är en relation. Och då var jag så här, okej. Okay. Och sen delade hon sin resa. Och då bara så här, och jag såg ju och kände hennes frid. Mm. Så efter det samtalet så sa jag så här, okej, eller skicka mig. Hon bara så här, skicka lite saker så får du känna in. Mm. Då, klart, då skickade hon Sebastian Staxet och Peter Ahlman och några så här. Och det räckte ju med en, två av de vittnesbörden. Och jag var, vad är det här? Det här är ju nog helt, det här är ju övernaturligt. Jag menar, av alla tekniker, alla processer. Alltså jag har, som sagt, man kan lyssna på min YouTube när jag delar om allt. Men säg någonting jag inte har provat, känns det nästan som. Och det är ingenting. Även fast du kan få kickar, så här, jag har alltid bliss-känsla med små saker som håller i några timmar, några dagar, några veckor kanske. Här var det ju bestående som transformerade människors liv så att deras liv blev återupprättat. Mm. Och jag bara, det måste ju vara någon annanstans. Någon annan. Så jag började söka tvärtom, så här. Inte så här, from drug addict to Jesus och from alcoholic to Jesus. Jag bara vände på det. Ja, men from Jesus to hinduer, from Jesus. Jag hittade ingenting. Utan hela tiden var det bara så här, from Satanist to Jesus. Ja. Alltså, och jag började bincha. Så jag började bincha. Alltså för svenska man bara... Konsumera, överkonsumera. Alltså, vi pratar 10 timmar per dag. Så fort jag inte jobbade så kollade jag på Jesus. Och det som hände under den kommande veckan var att jag vaknade upp lite mer förälskad. Lite mer förälskad i Jesus. Jag kände att allt annat försvann. Det var som att jag förstår att det är hela anden som började bara bana vägen. För alla andra YouTube-kanaler som jag följt, så inspiration och guidning, det bara försvann. Det var helt ointressant. Allt jag ville var bara lära känna Jesus. Samt så jag märkte att hjärtat blev bara mer och mer aktiverat. Det blev större och större. Jag sa till mina vänner bara, alltså jag är förälskad. De bara, nej, det är sant. I vem då? I Jesus. De bara, what? De bara, ja, okej, men du kommer att testa någonting annat. Du har inte tagit emot honom än. Nej. Nej, för att jag hade ju också alla rädslor mot religionen. Varför står det om aborten och det homosexualiteten? Hur ska jag förklara hela skapelseberättelsen versus evolutionsteorin? Kvinnor ska vara tysta i kyrkan och så vidare. Så jag var ju så här, jag tänker inte gå och köpa en så här grisen i säcken. Jag ska lära känna den här människan först innan jag går och säger ja till honom typ. Mm. Så jag hade ju, jag tog 2 månader av research. Samtidigt som jag kände hur hjärtat bara expanderade. Så jag behöver inte dra the final thing. Det kan man liksom i YouTube, men för att det är ytterligare. Men jag var så här final test. Jag sa till Helige Ande, alltså om jag kommer sakna det här, då kommer jag inte välja dig. För att det här är så viktigt i mitt liv. Och sen visar hela... Frihet att göra vad man vill till exempel. Ja, men typ. Ja, men för mig var sensualiteten viktig. Jag hade jobbat med sensualiteten och öppnat upp kvinnors sexualitet och så. Och jag så här, jag visste i min själ sa, om du väljer Jesus, då kommer allt att förändras. Mm. Och jag hade redan börjat känna att jag blev heligare. Alltså i min kropp. Du vet, nu har det börjat släppa lite. Men jag kan säga, alltså på bara någon vecka, jag kunde inte ha en uppknäppt skjorta hit. Jag knäppte den hit. Jag slutade gå dansa kizomba. Alltså jag kan ju prata om alla skiftningar. Men jag kände hur någonting började liksom transformeras i mig.
Och där hade jag inte ens sagt ja. Så jag kände ju att det här är någonting som händer. Och jag vill gå den vägen, men jag var rädd. Så när jag hade satt i heliga anden att, eller Gud, om jag kommer sakna det här, då kommer jag inte välja dig. För det här är så viktigt. Och så visade heliga anden. Han bara stoppade. Stopp, tre gånger. Så jag, till slut så bara skrattade jag i mitt vardagsrum. Jag bara, jag ger upp. Det var som heliga anden stod där och bara. Det är inte en framkomlig väg längre. När ska du fatta att vi redan har tagit över rodret? Det var så han sa. Alltså du tror att du väljer. Vi låtsas få dig och tro att du väljer fortfarande. Men det gör du inte, för du har redan valt oss indirekt. Så då började jag skratta. Då var det så lätt att läsa frälsningsbönen med en kompis. Och det var den 18 december förra året. Och sen så döpte jag mig 13 januari. Och så jag var nyförälskad i ett halvår. Verkligen så här high as a kite. Jag var helt, och jag märkte det var en frid, som du säger. Det var, jag tyckte att jag var en sån lugn, du vet, stabil person. I got my stuff together. Men när Jesus kom in, då förstod jag. Jag fick en bild av att hela mitt fundament i mitt system hade varit tomt. Och det är därför som jag har sökt konstant med olika grejer för att fylla det. För nu kom han och fyllde mig med så mycket kärlek och så mycket frid. Så det blev helt tyst i mitt system. Det du hade sökt efter hela tiden? Ja, exakt. Mm. Och jag bara, men det var det här. Alltså det är det här jag har sökt. Jag bara, I'm home. I am home. Halleluja. För att plötsligt så försvann ju allt behov av att leta efter något annat. Mm. Jag bara, det fanns inget intresse. Och jag bara, it's just Jesus. Han, he is the way, he is the life, he's... Tänkte på det här vibrodet att ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt Amen. Er. Exakt. Och kallat er att gå ut och bära frukt som består. Mm. Amen. Som du sa där, att han hade sett dig. Ja. Och han hade sökt dig. Ja. Och du hade ju bett till honom, men, ja, men det var han som liksom banade en väg. Ja. Och man kan ju fråga sig, varför kommer inte första gången jag bad? Och jag vet inte, många frågar mig också som hörde av sig till mig. Mm. Men varför jag har bett till honom, varför händer ingenting? Mm. And I don't know. Mm. Jag kan ju se nu efterhand. Jag tror att jag vet inte om det var Guds plan, whatever. Men att i och med att jag har gått runt i så många olika områden i nödvändigheten, så kan jag ju röra mig i olika periferier. Jag kan prata det språk jag förstår. Så det kanske behövdes den där tiden ytterligare att springa runt och testa massa saker. För annars kan jag inte prata. Jag tänker att jag ska prata med nyanliga systrar och bröder. För att I've been there. Och sen är det också så att våra hjärtan måste komma till ett visst. Det måste vara förberett så att vi är redo att ta emot honom. Och ibland är vi inte där än. Nej. Men Gud söker ju oss alla. Ja. Och sen så håller han på liksom och arbetar på våra hjärtan. Ja. Och sen när det är dags, då är vi mottagliga. Så att vi säger ja. Liksom. Mm. Och jag tror att jag behövde ta emot det från en person. Eller höra det från någon som typ har gått liknande väg som jag känner tillit för. För att jag menar, när Jehovas vittnen eller mormoner kom knacka på dörren, då säger jag så här, tack men nej tack. Jag önskar er lycka till, men inte min väg. Så att jag har ju fått liksom folk som har pratat om Jesus, men det behövde komma i den här formen. Mm. Så därför är det så viktigt att vi går ut och pratar, för man kan känna kanske en igenkänning. Jag tror det är jätteviktigt. Vi ska försöka prata om vem Jesus är och vad han har gjort liksom efter det här momentet att ni mötte honom och tog emot honom, för att jag vet att han har gjort väldigt mycket olika saker. Men vi ska faktiskt lämna över till Henrik nu igen, så ska han få berätta lite vad som händer där på Call Center. Välkomna tillbaka till Call Center och en liten kort uppdatering. Och vi närmar oss 300, vi är uppe i 298 paket totalt. Alltså vi har fått in 13 stycken bara på den här timmen. Fantastiskt bra utav er där hemma. Men snart så är vi över 300 tillsammans. Och det ser vi fram emot. Glöm inte märka er gåva Albanien. Eller att ni skriver barn. För att det är barn som det går till här ikväll. När ni swishar in. Eller när ni ringer till Call Center. Det har även ringt in en kvinna som säger att hon vill att vi ska göra tillsammans en swish. Så då tänkte jag göra det tillsammans med er här just nu. Så om ni tar fram er mobil och går till er Swish-app. Ser ut så på min mobil. Och sen så trycker på Swisha. Så trycker ni bara in det här numret som ni ser på skärmen. Våra Swish-nummer. Eller om ni är i Norge så är det Vips-nummer.
som ni ser på skärmen. Och du bara trycker in det numret, skriver in valfritt belopp. Ett paket till 600 kronor om du vill ge dig ikväll. Och så skriver ni meddelande till barn eller Albanien. Och när ni har gjort det så bara ni går vidare och trycker Swish. Så enkelt är det, och då är ni med och hjälper till i våran satsning för att hjälpa barnen i Albanien. Ett skolpaket med ryggsäck och skor och böcker. Det har också kommit in lite bönämnen. Ska vi se om jag får fram det lite snabbt här också. Står så här. En dam ringde om ett tacksägelseämne på pingstafton. Lyssnade hon på programmet och hon tror att det var Irene som var programledare. Som fick ett profetiskt budskap till någon som hade problem med en tarm. Kvinnan tog det till sig för hon hade tarmcancer. Då hon 3 dagar därefter undersöktes var cancern borta. Och är det fortfarande. Och hon önskar att vi lyfter fram detta som ett tacksägelseämne den här kvällen. Tack gode Gud för det. Jesus lever, hans kraft verkar idag. Jesus är densamme. Och du har också möjlighet att också ringa in till callcenter ikväll om du har ett bönämne eller om du vill ha förbön. Så kan vi be med dig direkt i telefon eller också så tar vi med det senare ikväll. Så tack för att du är med. Vi kommer gå till ett ytterligare inslag nu om Albanien. Och så är vi strax tillbaka igen. Så gå ingenstans. Marco, vad står vi nu? Vi står... Kisha är på skådra. Det låter som kinesiska, men det betyder faktiskt hopp för skådra. Det är församlingen här som vi befinner oss i. Och alldeles strax så ska vi dela ut nya paket, Sora. Mm. Vilka ska det få den här gången? Alltså det blir ju barn mellan 6 och 10, 11 år gamla. Som brukar komma på söndagar här. Mm. Eller lördagar. Och de både söndagar? Både och söndagar, ja. Och de gör ett fantastiskt jobb. För de tar barnen och så barnen åker hem och berättar för föräldrarna vad de har lärt sig. Mm. Så föräldrarna kommer hit också. Mm. Och flera har blivit frälsta. Precis. Underbart. Så att vi ska alldeles strax ta emot dem. Ja. Och det är ungefär ett 40-tal barn som kommer hit varje lördag på barnmöte. Och det är församlingsmedlemmarnas barn. Men det är också barn till föräldrar som är katoliker, muslimer, icke-troende. De kommer hit och tar emot Jesus. Och som du sa, de berättar för sina föräldrar. Mm. Och flera föräldrar har blivit frälsta och kommit till den här församlingen. Exakt. Nu. Det ska bli väldigt kul att dela ut de här paketen till dem. Ja, det kommer bli så spännande. Ja. Och att dela ut paketet och se på barnen precis som vi har sett på de andra ställen. De tar emot det med glädje och ja, vi känner också stor glädje. Verkligen. Och jag tycker det roliga är att det är som bredd på det hela. Mm. Alltså vi har haft allt från... uppe i byarna i bergen där som är jätteisolerade, där skolan är ett ruckel, det finns få barn, det finns få ungdomar, det är nästan inga odlingar, till en stor skola i en by och nu i kyrka. Så liksom det är som bredd på. Men man kan se att barnen, de är likadana. Ja. De älskar att ta emot paketen. Så är det. Precis som alla andra barn. Ja. Och stort tack för varenda krona. Ja. Alltså jag ryser varje gång jag säger det. Men jag menar det från hela mitt hjärta. Alltså det är julafton. Ja, och igår också, jag glömde säga, vi var ju faktiskt i ett center för romer. De har ett stort arbete med romerna som varit väldigt, väldigt fattiga. Och där var det, kan det ha varit ett 60? 65. Ja, 65. 65 barn bland romerna. Så det är alla möjliga grupper och det är som sagt, det är julafton. Och pastor Koli och hela församlingen, vilket hjärta. Verkligen. Och de bryr sig inte om de är muslimer, ateister eller katoliker, eller spelar ingen roll. De ser behoven och de fyller behovet med Guds kärlek. Precis, och jag tycker att det är ett uttryck för Guds kärlek. Och ni som varit med och gett, ni har uttryckt Guds kärlek. Amen. Och alla ni som ber för kanalen, alla ni som står med, det känns som att vi är verkligen en kropp. Ja. Här i Albanien, ni i Sverige, vi tillsammans är vi Kristi kropp. Och vi får se hur världens behov blir fyllda. För ytterst sett handlar det om att Guds hjärta som sträcker sig ut till de här barnen, till de här familjerna. Jag tycker också det är fantastiskt. Alla kan inte vara där vi är. Nej. Men där du hemma, när vi berättar om detta gör vi det tillsammans. Och vi skördar tillsammans. Vi sår in tillsammans, så vi skördar tillsammans. Det är fantastiskt med Gud. Vet du vad jag tänker så här? En dag så kommer vi komma till himlen. Vi kanske kommer sitta i något vardagsrum i himlen tillsammans. Och så kommer vi berätta och pastor Colley kommer vara där, församlingsmedlemmar kommer vara där. Du och jag kanske är där.
Och så ni som har varit med och gett. Vi kanske sitter allihopa i samma rum och så pratar vi. Och så kanske kommer sig att människors liv blir berörda och blir kristna i det här rummet. Vi vet aldrig vad vi gör, vilka effekter det får. Vi gör någonting litet. Ja. Gud tar det och låter det eka ut i världen. Mm. In i evigheten kanske. Så att jag tror vi ibland har de här perspektiven. Det är inte bara pep talk, utan jag tror att vi behöver se att det vi gör kan få så otrolig effekt i människors liv. Ja. Så nu när ni ser när vi delar ut paketen till barnen, var glad nu och tacka Jesus att han har välsignat dig, att du kunde hjälpa till barnen, för de kommer att bli så glada. Mm. Vi har sett det och vi är också glada att vi tillsammans är en familj, som vi sa. Vi tjänar Herren, men vi betjänar också människor. Mm. Så stort, stort, stort tack för allt. Verkligen. Gud välsigna er. Gud välsigna er. Ja, då var vi tillbaka i vårt spännande samtal här. Och vi fick ju precis höra både Annelies och Jeanettes frälsningsupplevelse. Och när de fick möta Jesus och bara fick känna den här friden. Om du sitter här ikväll och kanske bara längtar efter att få uppleva samma sak, så kommer vi faktiskt att be om en liten stund att du ska få göra det. Och om du känner att nej, men det här är någonting som jag har sökt efter i mitt liv och den här Jesus verkar väldigt intressant, så kan du få ta emot honom ikväll. Och vi kommer be lite senare. Vi kommer också Jeanette och Anneli kommer få, om de får kunskapens ord, om de får saker som de fångar upp, då kommer vi också ta det med stund. Ja, men var allt liksom för dig? Var allt bara, blev allt bara jättebra på en gång? Nej. Sen, fast du kände frid och så? Nej, utan det kom också attacker. Alltså när du har genomskådat och vet att det är med Jesus du ska gå. Mm. Och du är beredd att lämna allt det andra, klippa alla gamla band och se upp det gamla livet liksom. Det är då som Satan faktiskt avslöjar sitt sanna jag. Mm. Så att jag fick en jättesvår allergisk reaktion till exempel. Fick utslag över hela kroppen och svullna upp i halsen som läkarna inte kunde förstå vad beror det här på. Jag fick väldigt svåra självmordstankar. Jag fick jättedestruktiva tankar. Men det var kopplat till att den här personen, de valde att inte väcka åtal mot honom. För de tyckte inte att det fanns bevis, vilket var helt absurt. Mm. Verkligen. Det är helt oförståeligt liksom. Mm. Och det gjorde att jag fick ännu mer posttraumatiskt stresssyndrom. För då var det som hjärnan kickade igång och visade mig gång på gång på gång vad jag hade gått igenom. Jag hörde mig själv skrika, jag hörde mig själv utsättas för allt det här. Mm. För att hjärnan ville övertyga mig själv om att jo, men du har varit med om det här. Mm. Så att det var otroligt jobbigt. Så jag var till och med inlagd faktiskt på en avdelning, en psykiatrisk avdelning ett tag. Trauma liksom. Ja, så mycket trauma. Mm. Men sen när jag kom ur det så kände jag helt plötsligt att jag hade ju blivit förlåten för så otroligt mycket. För att jag hade gått igenom väldigt svåra saker och fått ta väldigt svåra beslut som jag levde med. Och hade otrolig ångest över och samvete. Men då förstod jag liksom att Jesus hade förlåtit mig för allt. Så då kunde jag till och med känna att jag kunde förlåta den här personen som hade utsatt mig för allt. Mm. För att jag själv skulle bli fri. Ja. Och det är bara Gud som kan göra det. Alltså, det är svårt att göra det i sin egen kraft. Ja. Det går ju inte annars. Men, och det var det som gjorde att jag kunde känna en frihet. Liksom. Och känna att för att jag ska kunna bli fri så måste jag kunna förlåta. För att jag har själv blivit förlåten. Mm. Så att det var helt, helt övernaturligt. Och sen så fick jag liksom, ja, men en sån glädje. Så att de på boendet, de var så här, vad har hänt med dig liksom? Så här, och jag bara, men jag är fri! Så här, för jag kände en sån frihet när jag väl liksom hade kommit igenom den här tuffaste fasen då. När jag liksom gick med Jesus, jag blev döpt. Jag var ju liksom instängd på boendet om man säger. Så att jag hade mycket tid med Gud. Mm. Jag var bara i bön, jag var så här, fick tungotalet jättestarkt. Så jag bara, vad är det, så här, vad är det för någonting? Ja, men jag bara, harabalabalabalabalabalabala. Det var typ så det började. Ja, men det är ett språk mellan dig och Gud. Liksom, ditt egna personliga bönespråk liksom. Mm. Som jag inte visste knappt vad det var. Det var bara bla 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 bla. Och jag bara, vad är det här? Och sen så kom det bara mer och mer och mer. Och det var liksom som en glädje som kom på insidan liksom. Och ja, så att jag hade ju mycket tid att vara med Gud. Jag försökte, egentligen kunde jag inte läsa Bibeln för att jag kunde inte liksom läsa någonting för att hjärnan var, det var kaos. Jag var belastad. Ja, men jag kunde läsa Bibeln. Jag kunde få till mig bibelord
och kunde förstå innehållet på ett speciellt sätt. Liksom. Så att, det var så mycket nåd och det var så mycket kärlek och det var så mycket helande upprättelse i det. Och han visade mig också tillbaka i tiden att han hade varit med mig genom allt. För att jag kunde ju känna, varför fick jag inte gå med dig när jag ville? Mm. När jag var liten, varför fick jag inte gå med dig, Gud? Du vet ju att jag längtade efter dig. Du vet ju att jag satt där och vinkade och sa att jag ville ta emot dig. Du vet ju min längtan. Mycket frågetecken. Mycket frågetecken. Jag tänkte, hade jag kunnat bli besparad allt det här lidandet? Om jag hade fått gå med Gud redan då. Men vi vet ju, vi får inte svar på allting, eller hur? Sverige här på jorden. Vi får inte alltid svar på allt. Men det vi vet, det är att Gud är trofast. Vad hände med alla trauman som du bar på? Ja, alltså sakta men säkert så kunde jag liksom bli helad ifrån det. Jag gick ju med i en församling. Senare fick jag en jättefin mentor, Micke Joffs heter han. Och han hjälpte mig mycket med det andliga. Han hjälpte mig mycket med att förstå, alltså urskilja vad som är från vilken källa det är. Vad jag behövde liksom, ja, vända om ifrån och göra slut med, så att säga, göra upp med det gamla och så. Så han hjälpte mig att jag inte var konstig. För jag tänkte ju fortfarande, som att jag var liksom, hade jobbat som medium, hörde röster, såg saker. Men så fortsatte det där. Så jag var ju så här rädd. Att, är det här för röst? Jag visste ju att det var en annan känsla jag hade. Men jag var ändå så här, är det okej att höra de här sakerna och få till sig budskap fortfarande? Jag visste inte om det andliga i kristenheten. Så. Och jag tycker det är så intressant hur Gud liksom från... I varje människa lägger han ner olika gåvor. Och de ser ju helt olika ut. I vissa människor, en ganska stor del av befolkningen egentligen. Fast vi inte hör om det så mycket, så lägger han ner just det här att kunna känna olika saker. Alltså inkännande. Vad som pågår i ett rum. Alltså känna av andras känslor. Och kanske se och höra. Se in i den andliga världen. Det är inte jätteovanligt. Jag tänker att det är många sådana människor som också söker sig ofta till nyandlighet. Som liksom har de här gåvorna utöver det vanliga. Men det är inget ont i sig. Utan det är ju någonting som Gud har lagt in i oss människor. Men om det används, eller man drar från fel källa. Så blir det ju mörker liksom, och frukten blir mörker. Men när man lyssnar till Gud och den heliga ande som det är tänkt att det ska fungera. Så är ju det tänkt för att bygga upp andra människor. För att verkligen hjälpa andra människor. För att bygga upp församlingen, står det om i Bibeln. Alltså Kristi kropp. För att det ska kunna bli allt. När vi tillsammans står tillsammans. Så behövs det olika typer av människor. Med olika typer av gåvor. Så det tycker jag är så intressant. Att Gud, men det behövs också mentorer. Som liksom förstår. Att det måste vara väldigt speciellt. Liksom, när man har varit och dragit ur en källa. Och sen så veta. Liksom, hur ska jag använda det här nu? Ja, exakt. Liksom. Ja. Och jag var ju så glad och ville berätta för alla. I kyrkan liksom, att jag var i New Age förut och nu är jag frälst och jag är med Jesus och jag bara älskar det här. Och det var lite så här, har det varit i New Age? Alltså det finns en rädsla. En rädsla för att det är okunskap. Och om jag fick ett ord till någon så var kanske så här, aha, vad är det här för källa nu då liksom? Att man blir dömd för sitt gamla liksom. Och det, vi behöver se varandra genom korset liksom, att Jesus dog för alla oss. Och att han har tagit allt på korset. Och sen är en helgelsetid såklart, men... Vi behöver ha den nåden med varandra istället för att döma ut varandra. Utan se att wow, här är en människa som var där och idag är hon här. Och att hjälpas åt liksom, på den vandringen. För att man behöver hjälp, man behöver stöd. Många av oss som är i det här som du säger, vi känner ju av också om människor säger någonting men har en annan intention. Eller, alltså det finns en högkänslighet så, på det sättet. Så att, men kärleken är ju störst av allt. Så att älska en människa. Och att det liksom är Guds godhet som leder till omvändelse. Så. Vad säger ni två om det här? Alltså när kunde ni se liksom... för det kanske inte hände direkt att ni såg att... Men oj, det här kanske inte var det ljusa. Alltså man trodde det liksom. Att det här var bara ljus och kärlek. Men det var egentligen två riken som står i strid med varandra. Kunde ni se det direkt eller liksom... Kom det efter tiden, eller hur? Alltså för mig, så är det som att jag inte har jobbat just mot andevärlden så. Men för mig så föll det på lätten ner så tydligt i och med att allting jag pysslat med tidigare. Det var så, jag fick en så tydlig bild av att Satan, han tar det bara till 90%. Så han ger det socker fram till 90%. Så man känner så, wow, det här budskapet jag fick. Och gud, det funkar verkligen. Jag kommer hitta den här mannen där, eller jag kommer få det här huset.
men it never fills you up. Eftersom jag har varit där 20 år, så jag vet att det funkar inte. Mm. Och när jag kom till Jesus, där jag inte behövt göra någonting, ingen ritual, jag behövde inte behöva tro på honom, så var det där. Och jag kände den kärleken som jag sökt. Så för mig blev det så tydligt att okej, där hade jag svaret. Mm. Att jag uppenbarligen så har det inte varit ljuset. För hade det varit vägen till kärleken, då hade jag inte behövt följa Jesus. Mm. Så det var liksom min insikt. Mm. Hur såg du? Nej, men alltså, inom New Age handlar det mycket om att självförverkligas. Liksom. Mm. Alltså att göra sig ett namn. Att bli, som vi pratade om, stiga i medvetande. Att vara mest upplysta. Alltså det var du som skulle bli större och större och större. Och du skulle få fler och fler som följer dig. Liksom. Men med Jesus är det precis tvärtom. Att jag får bli mindre och han får bli större. Mm. Så den här överlåtelsen, det var ju det. Att man bara kunde överlåta. Sen är det en process såklart, tills man liksom kan lita på Jesus. För du måste ju lära känna honom. Mm. Fråga lita på honom så fullt ut. Men det var ändå en sån, ja, men en sån befrielse. Att den här strävan var över verkligen. Alltså att han hade tagit allt. Och att alltså, han har tagit det. Vi går från seger. Alltså vi har redan segrat med honom, genom korset. Mm. Och att hans blod är, räcker. Alltså mm. Vad än vi möter, även fast livet inte är 100% här på jorden. Liksom. Mm. Även fast det händer saker som kanske är oförutsägbara, som vi inte vet. Så är det ju. Ja. Så vet vi att han är liksom den fasta grunden i våra liv. Vi vet att han alltid kan komma med sin frid in i alla situationer. Mm. När det är kaos, verkligen. Mm. Och den var ju så skön, för att jag vet ju tidigare när jag hade så här, ja, men nu känner jag den här ångesten eller det här trycket eller då hade jag en hel verktygslåda av olika processer. Kunde jag ska in och jobba med mitt inre barn, jag ska kapa det där bandet där, jag ska be den där. Ja. Fast massor med saker. Ibland funkar, ibland. Det brukade funka efter ett tag, men det var ett jobb, som du sa. Jag var egen självrättfärdighet. Det är upp till mig om jag ska lösa det här. Om jag fortfarande sitter med grejer, då är det så här, ja. Men du vet, du måste bara skala lite mera. Du måste be, inte be på sig, men du måste meditera. Mm. Jag märker att mitt ordförråd börjar förändras nu. Men det är upp till dig. Och det är någonting som jag kände här. Att det enda jag behöver göra när jag känner något. För som du säger, det är inte så att allt blir picture perfect. Och det är verkligen viktigt att säga. För att beroende på vem du lyssnar på, vilken vittnesbörd du lyssnar på. Så om det är någon som har haft det relativt smärtfritt. Och det, i mitt fall, jag har haft det väldigt bra jämfört med många andra. Det har mest gått till ljus och frid. Sen har jag haft motgångar. Men jag har verkligen fokuserat på vem jag är i Kristus. Det har varit mitt fulla fokus. Mm. Jag har ju stärkt mig i min andliga auktoritet. Att kasta ut saker och ting. Mm. Och just det är det som är det enkla. Jag behöver bara säga tack Jesus. Tack Jesus för att du läker. Tack för att du tar över det här. Mm. Jag behöver inte göra något. Tack. Du klarar bara det inte själv. Du kan ju inte göra det själv ändå. Nej. Så jag behöver bara säga Jesus. Och bara att jag lägger fokuset på honom. Att jag lägger allt det här vid mina fötter. För jag vet inte att jag ska läsa det. Alltså det är som frid. Mm. Jag kan ta bort alla andra mina tekniker. Och bara rikta på Jesus. Och det är som frid. Men vår hjärna är ju så tränad i att det ska vara komplext. Mm. Det måste kosta pengar. Och det måste ta vissa konstiga ritualer. Som står på huvudet. Och du ska... Och jag tänker, det är ju inte bara inom till exempel nyandlighet eller så. Utan det är ju också inom den kristna världen. Alltså... Mm. Vi kristna kommer ju lätt in i det där. Att jag ska prestera. Jag ska göra det här för att Gud ska vara nöjd med mig. Jag ska uppnå det här. Mm. Och det är det som blir religion. Amen. Men. Och då tappar man det här med relationen med Jesus. Mm. Och tappar liksom sikten på vem han är. Ja. För det är liksom. Som du pratade om det här med skygglappar. Så kan det bli när man är kristen också. Mm. Alltså när man tappar synen. När man tappar blicken från Jesus. Ja. Så liksom blir det som en slöja. Yeah. Men jag tror att Gud, han vill ju komma alltid och bara riva bort den här slöjan. Även från oss som kanske har varit kristen länge. Yeah. Liksom. Eller från oss som inte är kristen än. Alltså, han vill alltid ta bort slöjan så att vi kan se vem Jesus är. Mm. Så att vi kan se vem han är verkligen. Yeah. Kärleken själv liksom. Mm. Jag tror att det som har varit anledningen till att jag inte heller gick in i kristenheten. Jag kallar kristenheten en kristendom för att det var inte lockande för att man kände fördömelsen. Och det här är bara min egen lilla teori. Och där är ni som har gått längre med Jesus. Men
ja, det lilla jag kan se, så upplever jag att de som du säger, som inte haft en relation med Jesus, utan som mera, om jag har vuxit in i en kristen gemenskap och en familj, och vi går till kyrkan på söndagar, och att man inte fått uppleva honom, då blir det att vi har en liksom, kristendomen är uppe i huvudet, den är mental. Mm. Och därifrån är det lätt att läsa Bibeln lagiskt. Jag läser den bokstavligt. Jag fördömer, för jag tar det här ordet, tar det ut sitt sammanhang, förstår inte kontexten, vet inte vem brevet är skrivet till, vem han svarar an på. Och jag har inte ens öppnat Bibeln till att börja med, för jag har bara hört att det där ska vi fördöma, och det där är min sann synd. Och så de som inte är kristna står utanför och bara, varför ska jag göra min där? För där är bara fördömelse. Medan när jag kom så hade jag inte det, för att jag fick lära mig att det är bara relation. Så jag fick bara känna den här kärleken och nåden. Och det är det som är mitt liksom, ja, det kommer mitt fulla fokus. Och det är positivt, vi som har varit inne i nyandligheten, vi har den här känsligheten. Och den tror jag också beror på, det kan vara Guds gåvor, men jag tror också att det beror på att vi är traumatiserade. För när du är traumatiserad så måste du hela tiden skanna av din omgivning. Så måste du hela tiden kalibrera, okej. Okay, om jag kommer hem nu, kommer pappa vara berusad? Har mamma slagit pappa? Finns det mat på bordet? Eller whatever, vilket trauma du än har varit med om. Så jag tror att vi har tränat upp en känslighet. Så vi kalibrerar hela tiden. Okej, vad händer i den här studion nu? Vad är det som känner? Är det någon som bråkar där borta? Jag skannar av. Och sen kan man säga att det går väldigt. Det är intressant, men jag märker ju att vi i handligheten har ju tränat upp den. Och den kan vara en jättestor last. Men det kan vara en gåva också. Så när vi sitter i en predikan idag. Eller en gudstjänst. Och så känner vi av att det är något logiskt. Du kan prata om Guds kärlek i 90%. Men får du in 10% logiskt. Det vill säga det är upp till dig ändå. Att du behöver. Hur många gånger ber du nu? Alltså? Har du mycket fastat den här månaden? Att det läggs på mig. Att aha, nej, men jag är nog inte tillräckligt bra. Då känns det på en gång i oss. Mm. Så jag var ju väldigt mån i början om att. Vem är det jag tar in? Mm. För mig var det väldigt viktigt att lyssna på väldigt nådefulla pastorer. Och alla vi nyandliga är så känsliga, så vi kan inte, vi känner tyngden på en gång. Mm. För att vi är så känsliga i hjärtat. Mm. Vi behöver bara känna Guds kärlek, och det behöver vi alla. Mm. Men jag är så tacksam för att jag bara fått bada i det. Mm. Det går inte för oss, och vi kalibrerar det väldigt snabbt. Så. Ja. Hur känner du? Nej, men jag känner så här villkorslösa kärleken. Mm. Alltså, han älskar mig precis för den jag är, inte för vad jag gör. Yeah. Och det var något så helt nytt liksom. Mm. Förut var jag tvungen att prestera någonting som du blev bekräftad på. Men här är det liksom att jag älskar dig, jag älskar dig, jag älskar dig. Alltså det är den kärleken. Och det är också en utmanande sak att vara så överöst med kärlek. Att kunna ta emot den kärleken. Mm. Att känna att man förtjänar den kärleken. Jag var inte där när jag blev frälst. Inte alls. För jag tyckte att jag hade så mycket som jag hade gjort fel. Och jag hade dåligt samvete över mina barn. Och allt de hade blivit utsatta för. Mm. Jag kände inte att jag förtjänade det. Men han pressade på liksom, med sin kärlek. Han var överröst med sin villkorslösa kärlek. Alltså där jag gick fel. När jag snubblade. När jag liksom, åh jag älskar dig. Åh jag älskar dig. Åh jag älskar dig. Och man bara, åh. Alltså det är ju någonting helt... Alltså det är himmelskt. Alltså det är bara Gud som kan ge den villkorslösa kärleken. Då vill jag också fråga. Jag tänker att det är en så relevant fråga för oss alla. Alltså hur tar man emot Guds kärlek? Hur möter man Jesus? Mm. Hur möter man Jesus kärlek? Hur möter ni Jesus och hans kärlek? Oj. För att jag vet att det finns liksom. Men jag kan känna så själv ibland liksom att men nu är det svårt alltså så här, och var är du Jesus så här, hur liksom, för det handlar ju mycket om att slappna av också. Mm. Att inte liksom, alltså jag tror att den är jätte, det märkte jag också även när jag jobbade med mina kurser och så, att det svåraste för oss är att ta emot. Mm. Det är väldigt lätt att ge, men det är svårt att ta emot. Så jag tror att det här sitter i, det är så djupt i vårt system och i hela samhället som är helt indoktrinerat i självrättfärdighet. Och du måste göra och du måste fixa. Så att det är helt enkelt en övning, och det är jätteläskigt. Och det läskigaste för mig, det var när jag skulle välja Jesus. Vadå? Ska jag ge upp allt? Vadå? Ska jag bli styrd av någon? Ska jag bli beroende av någon? No. Den var en av de stora puckarna för mig. Mm. Och att ska jag bara ligga och ska ta emot kärlek? Ska jag ta emot hjälp? Men vänta, vad händer med mig då? Och det är det som är stora skiftet. Att vi är så tränade i att du är stark. Du är självständig. Jag behöver ingen hjälp. Jag kan öppna dörren själv. Nej, jag kan fixa det själv. Jag kan.
Det finns ju en stolthet i det. Jag behöver ingen. Och det skiftet, det är en 180 graders vändning. Och att då var då, som du säger, man går ner på stegen i ödmjukhet. Istället för att klättra upp i egen kraft så går vi ner. Och bara ju mindre vi är, desto mer kan han komma in. Och det är en träning, upplever jag. För att jag märker, jag får lägga den till korset typ var varannan dag. Så kommer jag på, ja, nu försökte jag i egen kraft. Mm. Okej, tack Jesus, kan du ta över det? Så att, jag vet inte, för mig är det bara en övning. Mm. Att jag får lämna över, att jag blir varse om. Att jag ens gör det. För jag märker inte ens. För vi har våra mönster och beteenden. Och det handlar kanske också lite om att stanna upp. Eller hur? 100%. Ja, för att det är ju så mycket man håller på med hela tiden. Och om man inte då stannar upp och bara sitter med Gud. Mm. Hur ska han då kunna möta? Mm. Det är svårt liksom för honom att bryta igenom. Fast han talar hela tiden egentligen till oss. I allt som vi håller på med hela tiden. Och det är också en av utmaningarna. Och jag tycker tacksamhet. Mm. Alltså att börja med att bara tack Jesus för att jag är frälst. Mm. Tack Jesus för att jag är på den platsen jag är idag. Och alltså hitta de här, alltså det man är tacksam för. Mm. Att vi kommer till honom i tacksägelse. Mm. Och att hitta det trots att man är på den tuffaste platsen i livet. Så är man ändå tacksam för att man lever. Mm. Alltså tack Jesus för att du har gett mig ett nytt liv. Det finns ju inget vackrare, det finns inget finare än frälsningen. Verkligen. Så, alltså, ja. Yes, ja. Jag vill vända mig till er tittare och om ni har lite frågor och så kommer vi ta dem nu efter om en liten stund här och då kommer vi också be. Så jag kommer lämna över till Henrik nu och sen så är vi tillbaka med lite frågor och vän. Tack så mycket Irene. Vår vision är på Vision Sverige, det är att nå ut med Jesus till hela Sverige, att få se Sverige blir frälst. Men vi sträcker oss också ut till andra länder. Och just nu den här veckan som ligger bakom så har vi sträckt oss ut till Albanien och till skolbarnen där vi har som målsättning att förse 500 barn med skolpaket, ryggsäckar, skolböcker och skor. Och ni är jätteduktiga. Vi har slagit 300 paketsvallen. 5 stycken paket har kommit in till så vi är uppe i 303 paket. Tack så jättemycket för detta. Och jag skulle vilja säga speciellt tack till Marianne som har gett 100 kronor. Karina som har gett 600 kronor. Ulla-Britt som har gett 600 kronor. Monica som har gett 100 kronor. Marianne som har gett 600 kronor. Ett stort tack till er. Jag har också fått meddelande att det är flera av er som vill att vi ska göra ett swish en gång till. Så då gör vi det helt enkelt. Så det är bara att ta fram er telefon, trycka på Swish-appen så att du får fram den. Trycka dig in på Swisha. Mottagare ser du på skärmen där så har du Swish-nummer. Och jag kan läsa Swish-numret för er också. Det är 123 123 218 0743. Och sen så skriver ni in valfritt belopp men ett paket är 600 kronor. Och om ni vill att det ska gå till barnen ikväll så skriver ni bara barn eller Albanien på er inbetalning eller er swish. Och så skriver jag här lite snabbt så jag också får vara med. Och trycker check-knappen där och sen swisha helt enkelt. Och så kommer vi fram till skriv under med fingeravtryck får jag göra i alla fall. Och så trycker jag där. Och så lyser det grönt. Och så får jag också vara med den här kvällen och ge till de här skolpaketen och barnen i Albanien. Vi är snart strax tillbaka igen med Irene och våra underbara gäster ikväll. Men nu går vi till en sång. Ja, då sitter jag här igen med Anneli och Jeanette som båda har en bakgrund i nyandlighet. Och de har fått berätta ikväll om sin resa till Jesus och hur han har förvandlat deras liv. Anneli, du har ju vandrat några år med Jesus nu. Ja. Och Jeanette, du är ganska ny i tron. Ja. Sen årsskiftet ungefär. Mm. I år. Jättekul att få höra vad Gud har gjort och så. Vi har fått in också någon fråga här som vi ska svara på. Ska vi se vad den tog vägen här. Precis, jag tror att frågan var lite så här. Hur ska man tydligt veta skillnaden liksom? Om man använder samma begrepp i kristendomen och nyandligheten. Till exempel
Jesus, man pratar ju om Jesus på ett sätt, eller Christ, vad sa consciousness. Ni? Consciousness, ja. Alltså Kristus. Hur vet man att den man pratar med eller den som kanaliserar Jesus, att det är Jesus? Mm. Och jag skulle säga att det har att göra med att, det står ju i Bibeln, vi behöver testa andarna. Mm. Så att oavsett om du själv kanaliserar, det kan du svara på, om man får till sig någonting, så behöver man ju fråga så här, i Jesu namn, visa ditt sanna ansikte. För då måste ju de här entiteterna, om det inte är änglar av Gud, så måste de visa sitt sanna ansikte. Så det är väl nummer ett, skulle jag säga. De ska ju kunna bekänna att Jesus är Guds son. Ja, precis. Mm. Exakt. Och tydligen så visar det sig om och om igen att när de väl gör det, så visar det sig något helt annat. Det kommer fram små svarta saker som springer iväg. Eller, ja. Mm. Och den andra grejen skulle jag säga att jag har ju hållit på med både en liksom Course in Miracles, som är liksom en bok som är kanaliserad av Jesus. Och jag gjorde den över 365 dagar, varje dag skulle man göra vissa saker. Och så de säger, alltså kanaliserad, menar du att någon har fått det, att det skulle vara Jesus som, ja, har sagt de här sakerna? Ja, exakt, ja, exakt. Det är Jesus som pratar. Mm. Och jag fattade på en gång att så fort vi, alla personer som pratar om att kanalisera Jesus, om man inte pratar om Jesus på korset och att du behöver rikta fokuset dit, då är det inte Jesus. För om du fortfarande är fokus på mig, kommer köpa mina kurser, köpa mina böcker som jag kanaliserar av Jesus, då är vi fortfarande inte fria. Du är inte fri om du fortfarande måste gå till dig. Då är det inte sant. Mm. För alla ska rikta fokuset på Jesus. På korset. På korset. Mm. På korset. Alltså du ska rikta sig som, din kanalisering ska vara, vet du vad, du ska gå till korset och börja läsa Bibeln. För det är där friheten finns. Och det är ingen av de här som jag har sprungit på som kanaliserar Christ Consciousness som någonsin pratar om Jesus på korset. Ever. Mm. Och där har du första riktmärket. Mm. Att, för att du är aldrig fri. Mm. Det är bara Jesus. Den sonen jag är fri, jag är verkligen fri. Mm. Och Jesus är vägen, sanningen och livet. Jag vill att du ska visa upp din bok där igen som du släpper nu i dagarna. Yes. Berätta vad den heter. Och det är ju mycket mer detaljerat än vad du har kunnat berätta ikväll. För du har ju en väldigt detaljerad och lång historia. Eller vad ska så säga. Är det. Ja, vill du visa den där för kameran? Yes. Flykten till verkligheten heter den. Ges ut på Sjöbergs förlag. Den är också månadens bok i september, deras bokklubb. Mm. Så det här, det känns som jag sa till er, att det känns som att jag varit andligt gravid väldigt länge med den här boken. För Gud la ner att jag skulle skriva den här boken redan när jag var på skyddat boende. Mm. Redan där väcktes det att det här... 2014. Mm. För att jag kände att det här måste folk få veta. Mm. Alltså att vara helt isolerad där. Hela livet bara stannar upp. Medan livet pågår där utanför. Det är en så fruktansvärd situation att vara i. Mm. Och hela rättssystemet. Alltså allt det här med destruktiva relationer. Andliga övergrepp. Det går igenom allt det. Mm. Och också vägen ut. Vägen framåt. Ja. Och räddningen. Precis. Ja. Så spännande. Mm. Den vill vi inte missa. Nej. Sjögrens förlag. Sjöbergs förlag. Sjöbergs förlag. Ja, och det, precis, kan man googla, så att då kommer man fram. Absolut. Hemsida. Ja. Sjöbergs förlag. Mm. Mm. Härligt. Mm. Och om man vill ha frågor kring nyandlighet och så efter den här kvällen. Då kommer vi faktiskt lägga upp din mailadress. Mm. Och du kommer också kunna förmedla vidare till Anneli om det är något speciellt så. Så att den kommer upp på skärmen här också. Om man har frågor eller kanske är nyfiken och bara vill ha kontakt. Så ska du svara på de frågor som du kan. De jag kan. Och sen har jag ju massa med fina andliga systrar och bröder i Kristus som har också erfarenhet. Men just det, de har massa nyandliga frågor. För att, eftersom att det här är motsatsen till Gud. Så allting, så, men vadå? Law of attraction. Mm. Funkar inte det? Fast jag har ju kunnat manifestera. Det funkar ju. Ja, det gör det, men... Vad är källan? Och vad är frukten? Framförallt frukten. Ja, du kan manifestera ett hus och du kan hitta en man i ditt liv. Men om du är helt ärlig, känner du friden? Mm. Nej. Mm. Och där har du svaret. Så att, alltså att de där, så alla de här sakerna som Satan har kopierat. Han kopierar ju för gör och dödar. Så han kopierar och så tweakar han det några grader. Så alla de där frågorna som jag själv har suttit med, de kanske jag kan bistå med. Mm. Annars så kan jag skicka vidare till andra. Och sen har du också en YouTube-kanal där man kan se lite olika klipp där du delar om din resa och ja, men olika ämnen. Så. Ja.
din tro. Jätteintressant. Nu tycker jag att vi ska få be en stund. Och om det är något speciellt nu ni vill säga innan vi ber, så varsågod. Kameran är där. Jeanette, har du någonting du vill säga till tittarna innan vi ber? Eller? Jag vet ju att Gud drar ju i varje människas hjärta. Så du vet, när folk blir så här, måste jag välja det nu eller är det bråttom? Och jag säger så här, nej, det är inte bråttom någonstans, för att det här är ett commitment som du och Gud har tillsammans, så att han vet vart du är i din process. Han vet vad du tänker, han vet vad du känner. Men jag skulle säga, om du känner att allt du har gjort hittills inte har funkat, och då menar jag funkat av att det har inte gett dig det som du sannoliken söker. Om du söker pengar, om du söker fame, ja, då kan du få det på annat håll. Men om det är så att du söker någonting som jag sökte, vilket var verkligen djup tillfredsställelse och kärlek och frid, som inte är beroende av alla andra människors kärlek och bekräftelse, utan som är mycket djupare, där du känner att du är okej, du är tillräcklig, du är bra nog, utan prestation, då säger jag att Jesus står här och väntar på dig. Han vill inget hellre att du kommer hem och får vila i hans famn. Och det är precis det där. Du kommer få komma hem och börja vila. Och jag vet av erfarenhet det som vi kvinnor är för mig och många kvinnor. Vi längtar efter att bara, kan jag få vila mera? Du kommer få vilja göra det hos Jesus. Så verkligen fråga dig själv ikväll. Jesus, om du är min väg, visa dig för mig. Det är en enkel bön du kan göra. Och han kommer att börja visa sig förr eller senare. Han kommer att börja dra ditt hjärta. Så det är väl det jag vill lämna. Nelly, har du någonting som du vill ta nu? Eller? Nej, men jag upplevde att det finns en kvinna som tittar på det här. Som känner. Du känner att det bultar lite extra i ditt hjärta. Du känner att det är någonting som drar. Och du har tidigare känt att du vill gå med Jesus. Du vet vem Jesus är, du har haft en längtan, men att du är också väldigt rädd för att du har blivit sårad av andra religiösa människor. Men Jesus säger att människor sårar, människor kan fela, men han är perfekt. Jesus är alltigenom kärlek, han är alltigenom god och han älskar dig. Han har inte lämnat din sida, oavsett om du har lämnat honom. Så hans godhet och hans kärlek jagar efter dig. Så bara ta emot honom i ditt hjärta. Ta det här beslutet som du vet att du längtar efter. Bara ta emot det. Och sen vill han också komma med hopp till er som ber, för ni har relationer. Alltså ni kanske har barn eller vänner, släktingar som är inom New Age. Som ni tänker att hur ska de kunna komma ut ur det där? Hur ska det gå? Jesus vill bara säga att ge aldrig upp. Ge aldrig upp, för han är större. Han visar sig i drömmar, han visar sig i visioner. Han visar sig i tilltal, han talar genom oss. Så bara stå i tro, stå i bön för dem och döm dem inte. Utan verkligen den här förlorade sonen som bara kommer och springer hem. Och familjen och pappan som bara tar emot med en öppen famn och bara säger, ja, du är tillbaka, nu ska vi fira. Det är exakt det ni ska göra. Ni ska förbereda era hjärtan för att ta emot de här förlorade sönerna och döttrarna som har vänt bort ifrån Jesus. För de kommer hem. De kommer hem och ni ska älska dem och ni ska förbereda er. Ni ska förbereda för att ta emot dem. För de längtar efter den villkorslösa kärleken. De längtar efter att bli älskade. Precis där de är. Precis så de är. Det är min bön. Och om du sitter där också hemma och kanske bär på olika sorters trauman. Så tror jag också att Gud vill röra vid dig just nu. Du kanske sitter också i en destruktiv relation som Anneli berättade om. Som du inte vet hur du ska komma ur. Men jag tror också att Jesus har en väg för dig. Att komma igenom och komma ur. Så vi tar och ber just nu. Jesus, vi bara tackar dig att du är här mitt ibland oss just nu. Tack för det du har talat den här kvällen, Jesus. Genom mina systrar här. Tackar dig för din stora kärlek. Jag bara ber nu att var en som tittar ska få känna din närvaro och kärlek rakt igenom rutan just nu, Jesus. Tack, Jesus.
Vi ber och begär det. Heligande. Kom och rör dig, heligande. Jag ber att du kommer in i trauman, i sår. Där människor kanske har sårat. Kanske att det har varit att man har gjort saker som har lett till destruktivitet på något sätt. Men jag tackar dig för att det finns inget hopplöst fall för dig. Det finns inget för svårt fall för dig, Gud. Så jag bara förlöser din närvaro och din helande kraft just nu. In i sår, in i trauman. Jag bara löser dig från chock just nu. Om du har varit med om någonting kanske nyligen som har satt i ett sorts chocktillstånd, så bara löser jag dig från det nu i Jesu namn. Jag bara ber också om frihet ifrån destruktiva relationer. Att du ska öppna ögon, Gud. Och jag bara ber om frihet för dig. Frihet. Jag ber om vishet. Jag ber om styrka. Och jag ber om hopp att komma igenom. I Jesu namn. Jag talar till allt det här mörkret som finns i varje lyssnare. Som går runt med tvivel. Ångest, osäkerhet, rädsla för att välja dig, Gud. Tack Jesus för att du kommer in och bara rensar vägen. Banar vägen fri helt och hållet. Öppnar upp totalt så att vägen är helt fri. Helt fri mellan dig och Gud. Att du med öppen famn, att du kan öppna upp ditt hjärta. För du Jesus kommer in och tar bort allt det här negativa, det mörka, det gamla. Du blåser ut det. Det är bara du som kan blåsa ut det, Jesus. Jag talar liv, jag talar kärlek. Jag talar frid, jag talar klarhet in i varje lyssnare. Kom Jesus. Kom med din stora nåd. Kom med din stora kärlek. Visa alla lyssnare att du är vägen. Du är sanningen, du är livet. Låt varje lyssnare få vända sitt hjärta, sitt ansikte mot dig. Och få känna samma frid och samma kärlek som vi har fått uppleva. Så att det inte finns någon rädsla att gå mot dig. Och bli omfamnad av dig. För att komma hem till dig. Tack Jesus. Vi litar på dig helt och fullt. Vi kan inte göra egen kraft. Har aldrig kunnat göra, kommer aldrig kunna göra. Vi förlitar oss helt och hållet på dig Jesus. Så kom heligande. Kom över varje person som lyssnar. Kom med din kraft. Skölj över, duscha dem med din nåd, med din kärlek. Så att de får sova gott. De får drömma om dig. Så att de imorgon bitti vaknar upp och känner, ja, det är någonting som har väckts. Det är någonting som har aktiverats. Jag vill också känna det här. Jag vill också komma hem. Jag vill sluta kämpa. Jag vill sluta den här kampen. Jag vill ha frid i mina relationer. Jag vill ha frid i mitt hjärta, i min själ. Jag vill ha harmoni. Och även fast det blåser där ute så vill jag också känna att jag står med Jesus oavsett vad som händer. Och att jag kan förlita mig på honom. Tack Jesus för att du kommer och sköljer in det här i varje lyssnares hjärta. Tack Jesus, tack Jesus. Amen. Jag fick ett ord, om det är någon som har problem med sköldkörteln. Så vill Jesus bara hela det just nu. Och om du bara lägger handen på din hals just nu. Så kommer Jesus att bara hela det här just nu. I Jesu namn. Och jag bara talar också till människor som har olika typer av post-covid-symptom fortfarande. Så bara vill Jesus komma och bara ta bort det här just nu i Jesu namn. Han bara talar ny styrka, ny kraft, ny energi. Och att du ska kunna lyfta blicken igen. Jag bara ser som att det finns en... Någon som känner en dämp, alltså du känner dig dämpad. Han bara säger, lyft blicken och se på mig. Alltså, det är honom som vi har vår glädje. Alltså glädjen i Herren är vår styrka. Så jag bara förlöser glädjens olja. Att du ska få ta emot den här glädjen som bara Gud kan ge oss. Det är inte en glädje som sitter i världsliga saker eller våra omständigheter. Utan det sitter i Jesus. Att vi vet vem vi är i honom och att vi alltid har honom att lita på. Så jag bara förlöser den här glädjens olja. Att du ska känna glädje igen. Jag ser någon som bara ställer sig upp och börjar dansa runt. Det bara kommer sån glädje och frihet över er just nu. Bara förlöser frihet just nu. Bara frihet.
För en son är sätter fri, han är sannoliken fri. Och frimodighet, vi ska frimodigt berätta vad Jesus har gjort i våra liv. Vi ska frimodigt bara vittna om vem Jesus är i våra liv. Jag bara förlöser den här frimodigheten, den här elden i våra hjärtan. Att vi får visa vem Jesus sannoliken är. Att han kommer som ett lejon och lamm. Och vi har varit lamm, men vi är lejon också. Vi ryter i den här världen. Vi reser oss och vi ryter emot orättvisor. Vi ryter emot det som Jesus som bara tog bort alla de här marknaderna som bara stod och ville ha pengar på olika sätt. Han bara röt emot allt det här som var felaktighet. Så bara kom Jesus, bara kom över de som tittar just nu. Och kom som det här rytande lejonet. Halleluja! Jesus är Herre! Jesus är Herre! Jesus är Herre! Jesu namn! Ha. Halleluja! Amen. Och jag bara också, om du har mardrömmar på nätterna så bara tar jag och talar emot dem just nu. Jag bara binder dem i Jesu namn. Och jag bara ber att du ska sova gott. Du ska sova i frid. Jag bara löser Guds frid över dig just nu. Guds kärlek. Du ska drömma drömmar ifrån himlen. Du ska inte drömma destruktivitet eller mörker, utan jag bara talar ditt namn Jesus över sömnen. Jag bara tackar dig Jesus för god sömn i Jesu namn. Mm. Och jag vill också bara be här för Gunnar som önskar förbön för tarmen just. Och för många gånger, vi hörde ju ett vittnesbörd här nyss om en dam som har blivit helad ifrån tarmcancer. Och vi tackar dig Jesus för att det du har gjort en gång, det kan du göra igen. Och det är ett vittnesbörd på din godhet. Mm. Vem du är Jesus, att du är den som helar, du är den som upprättar. Så vi ber just nu för Gunnel, och vi tre här kommer överens med dig Gunnel om helande ifrån himlen. Vi förlöser Guds kraft över ditt liv just nu i Jesu namn. Jesu namn. Mm. Jesu namn. Fullökning fysiskt, mentalt, emotionellt. Tack för att du återställer Gunnel helt och fullt. Återupprättar henne, visar henne att hon kan släppa taget, hon kan släppa kontrollen, hon kan släppa allting i ditt namn, hon kan överlämna allt till dig och lita på dig, att det är du som gör det här. Du läkte för 2000 år sedan, du läker nu. Så tala liv, full kärlek, total balans, harmoni i Gunnel, i hennes tarm, fungerar helt och perfekt, äter bra, allting fungerar precis som det ska. Tack för att du känner sån frid och sån lätthet, Gunnel, i att du är med Jesus. Jesus är med dig. Det finns ingen separation. Han bor i dig. Du bor i honom. Du har dött i graven. Tack Jesus. Det är han som är här. Det är han som läker. Tack Jesus. Tack för att du återställer Gunnel helt och fullt. I Jesu namn. Jag ber också för dig Marianne som upplever stress. Helande till din kropp och din själ. Tack, vi får bara tala din frid istället för stress. Att dina tankar får bara stilla sig i Guds närvaro. Tackar Jesus för att du har inte kommit för att... djävulen har kommit för att stjäla, slakta och förgöra. Men Jesus han har kommit för att ge dig liv. Marianne, så vi bara förlöser Guds liv över dig just nu. I Jesu namn. Jag bara kände äktenskap, hur Jesus vill komma och hela äktenskap. Där det har varit svårt, där det har varit svårt med kommunikation. Det känns som ni inte förstår varandra, ni går förbi varandra. Ni har en kärlek, men ni missförstår varandra. Det finns någonting med kommunikationen. Jag bara känner att Jesus kommer och bara öppnar upp så att ni får de här samtalen. Alltså brave communications. Ni kommer få möjlighet att kunna tala på ett modigt sätt och våga uttrycka hur ni känner och vad ni behöver. Och att det inte ska finnas någon skam eller skuld i det, utan en öppenhet och en frihet och en frimodighet. Och att alla de här tankarna om att det är för sent, att ni vill ge upp, vi bara bryter det i Jesu namn. Och bara Jesus kommer med försoning just nu. Bara Jesus kommer med försoning och en ny kraft och en ny ork och en ny kärlek. Den här första kärleken till Jesus, första kärleken till varandra kommer väckas till liv i Jesu namn. Vi kan ju hålla på hur länge som helst egentligen. Men vi ska ta och fokusera den här sista delen av programmet också på
insamlingen till Albanien och Henrik kommer att ta över, så att jag vill bara säga stort tack till er att ni har kommit på programmet och att ni har delat. Så härligt att få höra om vad Jesus gör, det är alltid fantastiskt. Få höra olika människor berätta, för att han har sån vidd, Jesus, han kan möta var och en på så olika sätt och göra så mycket i våra liv. Så är det. Och ni är välkomna tillbaka också. Mm. Och dela med er, för jag tror att många men vill höra liksom också just om nyandligheten och hur man kan nå också. Det kan ju vara ett tema längre fram också, hur man kan nå ut i den världen liksom. Och jag kan också säga även hur man kan nå ut i kristenheten med, som du sa, det finns en okunskap. Och jag känner en stor passion, eller någonting som ligger i mitt hjärta, att hur kan vi bygga bron mellan nyandligheten, och då menar jag inte att vi ska föra in nyandligheten, utan mer att skapa en förståelse så att det inte blir den här rädslan och fördömandet, utan upplysa kristna, för att det kommer komma en storm. Gud gör ett stort verk just nu i nyandligheten. Folk poppar upp som svampar i skogen. Ja, och jag vet ju att du har ju varit med om i en bibelskola bland annat, där väldigt många nyandligheten, jag tror det var 80 stycken som gick den bara. Nej, här så är det 20. Wow. Men alltså i kyrkan så har det kommit in väldigt många. I Citykyrkan har det kommit in. Och det kommer in sen pandemin tog slut, så har det bara strömmat in. Så att det kommer behövas en medvetenhet i kristenheten. Och jag skulle gärna se att jag åker ut och föreläser i kyrkor om det här. Så att man kan möta. Hur ska man prata med en nyandlig? Så att man inte kommer religiösa. Vilka ord? Hur ska jag möta med kärlek? För där kan jag märka att det finns en brist. För att folk inte vet om. Utan man har inte ens pratat om det här med demoner och annat i sin kyrkovärld. För att det inte funnits. Men nu kommer det komma en drös av människor som har demoner. Det är verkligt liksom. Det är verkligt. Och då befrielse. Det behövs mycket befrielse, men också ord. Hur möter man? Så att det ser jag fram emot. Och jag tänker också att om någon känner att men det här behöver vi prata om i vår församling. Så har vi ju din mailadress här. Ja. Så att då får de bara mejla dig, så kommer du. Ja, vi skapar någonting tillsammans. Ja, och håll upp din bok en gång till här. Så bara köp. Ja. Köp. Lyckan till verkligheten. Ja. Sjöbergs förlag. Mm. Mm. Släpps nu om några dagar. Ja, det gör den. Mm. Härligt. Yes. Ja, men då lämnar vi över till en sång. Och sen så kommer Henrik att fortsätta sen. Välkomna tillbaka allesammans. Ni tittar på Vision Sverige och det här är Stockholm Live. Och vi har haft underbara gäster med oss ikväll tillsammans med våran programledare Irene Andersson, som nu har lämnat över till mig de sista 30-35 minuterna utav den här kvällen och det programmet. Och vi har haft ett fokus på att samla in skolpaket till barn i Albanien. Vision Sverige har haft under flera år ett samarbete med pastor Koli Puka och hans församling nere i Skåder i norra delen av Albanien. Och förra året så startade vi det här projektet med att just dela ut och samla in pengar till de här skolpaketen som innehåller ryggsäck och de grundläggande skolmaterialet och skor bland annat för barnen så att de ska kunna gå i skolan. Jag har barn själv och för mig har det inte varit några större problem att lösa de sakerna som mina barn behöver för att gå i skolan. Men det finns länder i vårat Europa idag, 2022. Det kan vara svårt att tänka sig ibland att det finns sådana behov fortfarande i Europa. Som länder som Albanien eller Moldavien. Men vi har då ett fokus på just Albanien. Och hittills ikväll så har det faktiskt kommit in över 26 paket. Alltså det är 26 barn som får möjlighet att ta emot de här paketen som har kommit in ikväll. Och totalt så ligger vi uppe på 311 paket. Det är fortfarande ett par kvällar kvar. Men vi har också cirka en halvtimme kvar där vi fortfarande kan vara med och så in i de här barnen ikväll. Så att vi kan komma en liten bit till på vägen. Men vi är så tacksamma att just ni har varit med så länge och gett in under kvällen. Jag vill nämna några namn här. Vi har Ingmar som har gett 5 paket. Alltså 5 barn som får skolpaketen utav Ingmar. Vi har Gudrun som har gett 600. Vi har Erik som har gett 500.
Vi har Jan som har gett 600. Laila har gett 50 kronor. Man behöver inte ge 600 kronor utan man får ge det man kan. Men när man skriver på sin Swish eller så på sin inbetalning på plusgiro att det ska gå till Albanien och det ska gå till barnen, så kommer det oavsett belopp så kommer det till barnen. Karina har varit med och gett 600. Ulla-Britt har varit med och gett 600. Och det är så kul att se att det finns så många i Sverige och så många av våra tittare som har ett hjärta, ett glatt hjärta att vara med och ge till de som har mindre än vad vi själva har. Under den här halvtimmen som är kvar så ska vi försöka prata med några fler. Vi försöker nå en på ett videosamtal här om Albanien. Medan vi försöker koppla upp oss med dem så går vi till ett inslag här. Så är vi strax tillbaka igen. Jag känner faktiskt väldigt gripen. Jag har rest olika delar av världen. Jag har bott 5 år i en av världens fattigaste länder i Burma. Men det här är faktiskt den mest nedgångna skola jag faktiskt någonsin har sett. Alltså det är ju betong. Och det är ju de eldar ju med ved. Det är hål i taket. Och ja, som du säger, det är ju att få dessa paket. Med ryggsäck, alltså det är ju så hög standard för skolan jämfört med det här. Jag tänker också på att vi har precis varit i den här skolan några tidigare uppe här om det blir. Vi åkte igenom en obygd där det inte fanns nästan någonting. Och från den förra skolan som vi tyckte var isolerad fortsatte vi upp i bergen av ingenting. Och kommer till det här, jag ska inte kalla det för byen, så det är några byggnader. Och här finns det barn som ska ha skolgång och... Det är en massa djur runt omkring. Ja. Och vi såg, det var ingen häst eller vilka var det? Ja, kor såg vi i alla fall. Kor, ja. Men det är inte det, utan det är just att barn ska försöka lära sig någonting här i skolan. Ja. Och ja, precis som du säger, man är lite illa berörd. Yeah.
Så där ja, där vart vi tillbaka igen. Välkomna tillbaka till studion i Stockholm. Och vi håller på att runda av kvällen här på Stockholm Live. Och vi har haft Irene med gäster under kvällen. Och nu är det jag, Henrik Junaeus, som avrundar kvällen tillsammans med dig, kära tittare som har varit med oss och lyssnat. Och du har varit med och bidragit till vår insamling till Albanien. Ett stort tack till er. Men nu tror jag att jag har ett par alldeles strax om några sekunder. Ett par från USA som heter Rob och Bonnie Noah. Och de har också med sig sin dotter Victoria. Och de har en koppling till Albanien. Och det är där vi ska prata lite grann med dem om här i slutet av vår sändning. De är från USA och det här kommer att vara en intervju på engelska. Men jag hoppas att du är kvar och lyssnar, så kommer jag också försöka sammanfatta lite kort med. Så Rob and Bonnie, are you with me? Yes. Hi Henrik, yes we are. Well, I can, there you are, good to see you guys. Welcome to Stockholm, Sweden. So where are you today? We are at home in Branson, Missouri. Branson, Missouri. Yes, sir. Good. I wanted to say thank you for inviting us to be a part of what you're doing to help the families and the children of the wonderful country of Albania. It's truly an honor and a privilege. Well, it's such an honor for us to have you with us tonight too, because you have a special connection with Albania. Why don't you tell us a little bit about that connection? So, yes, thank you. My wife and I, about 8 years ago, we wanted to have children. And so we decided, we had in our heart to adopt a child, and didn't really have a country on our heart. We just had a person, you know, we were looking for the right person, not necessarily the right country, but found Victoria through this wonderful international adoption agency. And when we saw her picture, we knew it was her. And we said, where is she? And they said, Albania. And we said, where? Where's that? We didn't know where it was. That's where it all started. We went over there for, we started the process. And of course, there's lots of paperwork and that kind of thing. And we went over there and we were there for 3 months and spent that time getting to know her. And then we came home after that. She was three and she turned four while we were there when we adopted her. Now she's 12. And that's her right there. That's her right there. Good to see you, Victoria. I'm just going to translate a little shortly here to Swedish. Rob säger här att de hade en längtan att skaffa barn och kunde inte det. Och då kontaktade olika adoptionsbyråer. Och de tänkte inte först och främst på Albanien, utan de tittade lite olika kataloger. Och så fick de syn på Victoria. Och då hände det sig då att hon var i Albanien. Och att de då försökte att åka dit och träffa henne där. Och de stannade också där i Albanien i 3 månader under den här processen att adoptera Victoria. So how was your experience in Albania coming from the United States? Had you been to Europe before or to a country like Albania? We had not been, and it was quite an eye-opener. In what way was it an eye-opener? Albania is a wonderful country, and the people there are beautiful. Time there, we were there for an entire 3 months. We rented a house there on the property of the adoption agency that helped us, and got to know the people and her caretakers very well. They're wonderful people. Were you in the capital, or which city did you visit? We were in the city of Tirana, and
our eyes were open in Tirana and the surrounding areas because of the needs that are there. Children were beautiful, but there was a great need for them. We realized how blessed we were where we were at and how much that the children and, you know, the people there, they had some needs. So I think what you're doing is a great thing, because I think the need is very great there. Yeah. Yeah. We have done this campaign also last year, and we got a big response from the people there and also the schools. What kind of poverty did you see when you were there in that area you were? Well, in Tirana, it wasn't as bad right in the direct city. But when you get out into some of the smaller areas, you could see people maybe living in some cardboard boxes or in tents. Houses, if they did have a house, there may not have been windows in there. I know that from talking with some of the caregivers, as much as we could communicate, I know their income is, their yearly income would probably be equivalent to what, you know, a lot of people would make in one day. And yeah. so they wouldn't probably have the necessary funds to be able to buy the school supplies, and that could make it challenging for the children to be able to go to school if they didn't have the needs met. And I want to say that one thing we noticed too there were that the people of Albania love the children. They love their children. And it's just... I think they just need some additional resources to help provide, and I just love what you're doing, and help provide the school supplies and other things that you're doing. It's awesome. The people are very hospitable too, though. Even though they may not have a lot of funds, they're very hospitable and welcome you into their home and having tea time and, you know, offering what they have. They're food. Very, very hospitable and very generous with what they have. Okej, jag går att translate till Swedish igen här. Deras uppfattning av Albanien är att ett underbart folk, ett varmt folk och ett folk som verkligen älskar sina barn. Men att de ibland då saknar inkomster och möjligheter att ta hand om dem på det sättet som de vill. Och att när de var i den här staden, området de var, så såg de ju både människor som hade det bra, men också människor som hade det tufft ekonomiskt, och speciellt så fort man kom utanför den här stora staden som de var i. Och att de ser behovet av en sån här kampanj som vi på Vision Sverige gör just nu. How do you experience the spiritual atmosphere? Because we also focusing on to reach out with the gospel to the Albanian people. Did you have any kind of experience with that? Yes, we did. We had opportunities to share the gospel. In particular, there was one time we shared with a young man, and I believe he's from the same town that where you're doing the ministry there. And he was very receptive. People are hungry. People want to know the truth. Yeah. They seem to be very open to the things of God, and you know, they're lacking some knowledge. There hasn't been a lot of teaching going out there, but it's becoming more and more readily available to the people. That was our perception. Now maybe there has been, and I'm sure there is other, you know, good work going on there. But we did notice that people are just, you know, they want to know the truth in love. All over the world. Yeah. So how did Victoria adapt to come to United States? You want to answer that? I think she did great. I know that before we left Albania, she was speaking the English language. And when we arrived in America, she just seemed to fit right in. And I know it was because of God. God helped her to be able to do that transition. Without him, we wouldn't have been able to do any of it. And we had a good support of our own local church that we had
At the time, we were living in Iowa, and we had a good support system of our local church and our family that just helped her and welcomed her in, and it was a pretty easy transition for her, really. Yeah. It's been good. So are you thinking about going back to visit? We would love to go back and make a visit someday. Mm-hmm. Well, I know that you also would like to sow a seed into this Albania campaign, and we at Vision Sverige is very thankful for your participation in this campaign, even being from the United States. Yes. You're welcome. You're welcome. We appreciate the good work that you're doing. You're good ground to sow into. You know, when you help the child, the children, you touch God's heart, and I think you're doing a good work. It's good ground. Awesome. It was so great to see you and talk to you, Rob and Bonnie and Victoria. And so thank you so much for taking your time and sharing this with us tonight. You're welcome. God bless you. Thank you. God bless you guys. Bye. Yes. Bye. Så det var alltså Rob och Bonnie och deras dotter Victoria som de adopterade henne från Albanien för ett antal år sedan nu, och de delade med sig lite grann av deras upplevelse och behoven som finns i Albanien. Också det andliga klimatet, att det finns ett stort behov av evangeliet, ett stort behov av Jesus. De är också glada att vara med och köpa ett par skolpaket och bidra till ett par skolpaket för den här kampanjen som vi har här på Vision Sverige den här veckan. Men vi ska gå till ytterligare en gäst, och det är Kristoffer Skoglund. Är du med mig? Hör du mig, Kristoffer? Jag hör dig, Henrik. Ja. Du hör mig, och nu ser jag dig också. Ja. Hur står det till med Kristoffer idag? Jo, det är bra. Det är väldigt gott där. Förväntansfull på vad Gud ska göra här ikväll. Amen. Du kan väl bara kort beskriva dig, Kristoffer, vem du är och vad du gör. Ja, jag heter Kristoffer Skoglund. Jag är 40 år, har familj, och min hustru och jag var med och deltog i förra en sändning här för en dryg vecka sedan. Och var jätteroligt. Vi jobbar som pastorspar i Vadstena Kristna Center i Vadstena. Så det är vad vi gör. Och det här arbetet med skolpaketen här, det tyckte jag var fantastiskt. Alltså det är så viktigt där. Du var ju iväg på en missionsresa för ett tag sedan till Georgien. Hur upplevde du den? Det var ju fantastiskt. Det var 2014, och vi åkte iväg där med ett ganska stort team var vi, som åkte till Georgien, och vi till Tbilisi var vi i huvudstaden då. Och där var vi i ungefär en vecka. Vi åkte ut och hjälpte till med till lite andra församlingar ut med Svarta havet åkte vi till. Och det var så härligt att få träffa människor i sin hemmiljö. Inte bara ha stora möten eller kampanj. Vi skulle även bjuda in människor till kampanjmöte som vi skulle ha med Carl Gustav Severin i Tbilisi, i Pingstkyrkan inne i stan där, som även Nicky Cruz hade varit i precis bara någon vecka innan. Det var lite kul. Liten detalj där. Men människorna är fantastiska. Precis som de andra berättade precis innan här, så den här öppenheten inte kanske är riktigt samma här hemma i Sverige. Den, och bjuda in och så. Vi är lite tillknäppta här i Sverige kanske. Men i de här länderna så är det väldigt inbjudande, och människor verkligen vill ha en nära kontakt med en, och är väldigt, som man sa där, var det Brian han hette här? Rob. Ja. Han var väldigt, att människor var väldigt hungriga. Och just den här kärleksfulla atmosfären hemma hos människor. Och vi bodde ju hos ett pastorspar där i, och fantastiska människor. Men också ett stort behov där.
Ja, precis. Alltså det finns både ett behov av hjälp, vad jag förstår, precis som i Albanien, men också en hunger efter Jesus. Ja, det var ju just när vi kom, det kanske är fortfarande, jag vet inte exakt hur det är, men då var det väldigt mycket att de hade vänt upp och ner på nästan hela deras regering och var väldigt korruption i hela i landet, i liksom in i regeringen. Så det var väldigt kaosartat där. Men en fantastisk stad och miljö och fantastiskt härligt att vara där. Mm. Vi ska be här också som avslutning av våra program. Och jag har också bjudit in Stig Junius. Hör du mig? Hej. Hej, nu har vi ett helt bönegäng här i slutet av våra program. Hör du mig, Henrik? Jag hör dig. Hör du mig? Okej. Okay. Jajamän. Jättebra. Som sagt, vi har ju haft fokus här den här veckan och vi har fortfarande morgondagen och onsdagen kvar att nå upp till vårat mål på 500 skolpaket till barn i Albanien. Och vi har slagit 300 paketsbarriären och jag vet inte exakt siffran nu, men vi var 311 paket för en liten stund sedan och förhoppningsvis så har vi gått vidare på det. Jag har bjudit in er för att be över resten av de här dagarna som vi har kvar i kampanjen att vi ska ha tro för att nå de här 500 paketen. Vill ni vara med och be om detta? Absolut. Absolut. Stig, kan inte du leda oss till att börja med här och sen kan Kristoffer ta över? Jag fick in ett annat bönämne här också. Det är en 34-årig kvinna med två barn, en 3-års barn och en som är 3 månader som lider av cancer, långgången cancer i tarmarna eller i magen och i tarmarna. Vi ska ta med henne också. Det står ju så här i Bibeln att be för varandra att ni blir helade. Den är färdig och det står den färdiges bön har stor kraft och verkan. Och nu står vi tillsammans, varenda en som tittar, nu ber vi tillsammans att det ska komma in 500 av de här paketerna till skolan i Albanien. Minst 500. Och så ber vi för att det kanske fler bönämnen som kommit in. Vi talar också. Fader, i Jesu namn så gör vi anspråk på minst 500 av de här paketerna som ska gå till barn i Albanien. Och vi bara tackar dig här att du är mäktig, att mycket förmår en rättfärdig mans böner, den bes med kraft. Och vi är många över hela vårt land som ber med kraft just nu och frigör de här 500 paketerna eller mer i Jesu namn. Så ber jag också för den här kvinnan som är 34 år och har 2 barn. En på 3 år och en på 3 månader. I Jesu namn. Då binder vi den här cancern och befaller att lämna hennes kropp just nu. Och vi ber att den här fienden som har varit efter henne i Jesu namn får lämna henne nu. Och sjukdomen, vi bryter den här cancern av hennes kropp. Och varje cancercell får lämna hennes kropp just nu i Jesu namn. Och vi bara tackar dig Herre att du är med nu. Det finns människor som ber över hela vårt land just nu. Vi omsluter den här kvinnan. Det är kanske andra bönämnen som har kommit in. Och i Jesu namn så ber vi för alla dessa. Det kan vara ekonomi, det kan vara sjukdom, det kan vara för familjemedlemmar. Men vi lyfter upp det inför dig. Vi bara tackar dig Gud att vi ber rättfärdiga mäns och kvinnors böner just nu. Och vi bara tackar dig att vi får vara med och påverka i Jesu namn. Amen. Kristoffer, du ber också för den här kampanjen och till att börja med och den här kvinnan som också vi lyfter fram här. Ja, Fader, vi bara tackar dig för att du är med oss här just nu. Och tackar dig för att du har givit oss en helig ande som har gett oss, som ger oss kraft. Och vi bara tackar dig just nu, Fader. Vi bara tackar dig, Gud, Fader, för de här albanska skolorna, de här paketen till de här barnen, Herre. Fader, vi bara tackar dig, Fader, att våra hjärtan får verkligen bli rörda, Fader, att få så in i ditt rike, Herre, och så in i de här barnen, Herre. Så in i deras liv, Herre, i deras framtid, Herre. Fader, vi bara tackar dig för att du
välsigna de paketen som har kommit in, Herre. Att det ska bli, komma upp i den siffran som det ska, Herre. 500 och till och med mer, Herre. Fader, jag bara tackar dig för att vi ska nå det mål som vi har satt. I Jesu namn, Herre, vi tackar dig för det. Och vi bara tackar dig, Gud, för att du omsluter den här stunden, Herre. Och omsluter var och en av de barn som ska få tag i de här paketen, Herre. Vi tackar dig, Gud, Fader, för att du leder dem, hjälper dem och att Jesus Kristus ska få synas genom de här gåvorna, Herre, i Jesu namn. Och att det ska få bli ett, verkligen ett ljus i mörkret, Herre, för de här barnen, Herre. Och Gud, Fader, att de ska kunna ha en härlig skolgång, Fader, i Jesu namn. Och vi bara tackar dig för den här kvinnan, Herre. Vi tackar dig för att den här cancern måste torka upp, Herre. Den torkar ut i Jesu namn. Vi bara talar till den här cancern att lämna. Och tackar för att Jesu blod bryter all sjukdom i Jesu Kristi namn i hennes kropp. Och vi tackar för att genom dina sår så är vi hela. Och du, Gud, gör oss friska genom Jesus sår. Och vi bara tackar för att du, Herre, så bara bryter vi en modfälld ande i Jesu namn. Och vi tackar för att du befriar henne och hennes familj från en modfälld ande i Jesu namn. Vi tackar dig, Herre, för att allting ska samverka till det bästa i hennes liv, Herre. För att hon älskar dig. Hon är kallad efter ditt beslut, Herre. Och jag bara tackar dig, Gud, Fader. Vi bara tar varje tanke av ofrid till fånge. Och lägger under Kristi lydnad i Jesu namn. Och tackar för ditt blod, Herre, just nu. Som helar henne. Och just nu, Herre, sätter ditt namn henne fri. Vi bara tackar dig för namnet Jesus. Just nu i Jesu Kristi namn. Halleluja. I Jesu namn. Amen, halleluja. Jag skulle också vilja att vi lyfter upp Sverige. Vi står ju inför ett kommande riksdagsval framöver här. Och det är en speciell tid vi lever i Sverige just nu. En speciell tid i hela Europa. Och när man pratar med människor så finns det ibland mycket frågor och fruktan om framtiden, om hur ska det gå med elförsörjningen i vinter. Och kan vi inte bara be att vi ska få en frimodighetens ande över det här landet. Att kyrkan också får resa sig upp i frimodighet och lysa utav Jesus in i det här landet. Stig, du kan väl börja och tacka dig för det. Fader, det står i ditt ord att du leder konungars hjärtan så som vattenbäckar. Och vi talar i ordet över alla våra politiker i det här landet just nu, Herre. Tack att du kommer in med din kraft och med din heliga ande och leder deras tankar. Därför att du bryr dig om varje individ i vårt land, varje invånare i Sveriges land ligger nära ditt hjärta, Herre. Och därför ber oss nu för ledarna för vårt land, Herre, att du ska ge dem vishet och kunskap. Och att rätt personer kan komma fram och få leda det här landet och lösa de här problemen, ledda av din ande. Även om de känner sig övermäktiga inför detta, Herre, så kommer du med din ande och styrker dem och ger dem tankar, Herre. Så vi ber för vår nation, vi ber för det här valet och vi ber, Herre, att du ska leda våra politiker. Och du ska också leda oss när vi röstar, Herre. I Jesu namn. Amen. Tack så mycket, kära bröder, att ni vill vara med den här sista minuterna på den här sändningen ifrån Stockholm ikväll. Som sagt så har vi haft underbara gäster som har vittnat om att Jesus har varit med och förändrat deras liv. Från mörker till ljus, från död till liv, från New Age som inte är något äkta till Jesus som är det enda äkta. Och så vill jag uppmuntrar er att fortsätta ha ett fokus på våran Albanien-kampanj som håller på både tisdag och onsdag. Och att vi får vara med och hjälpa så många barn som möjligt. För det är det handlar om. Det handlar om barn, det handlar om liv, det handlar om framtid. Vi vet inte vilka de här barnen är kallade till eller vad de är kallade till att göra utav Gud. Vilka gåvor som finns nedlagda i dem. Och de behöver få en möjlighet att gå i skolan och bli allt det som Gud har tänkt. Så jag vill tacka Stig och Kristoffer för att ni var med nu. Och jag vill också tacka dig, du som har tittat ikväll. Tack för att du varit med. Tack för att
du har lyssnat och du har varit med och bidragit i den här kampanjen. Du är viktig för oss och vi hoppas att vi ser dig imorgon igen när vi sänder klockan 19. Var välsignad nu. Ha det så bra från studion i Stockholm.